Ja, vi övergår till näringsutskottets betänkande 4, statliga företag. Och här hålls första anförande av Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, idag så har riksdagens ledamöter en chans att rösta för att Ringhals 1 och 2 kan drivas vidare. Att fortsätta använda Ringhals 1 och 2 skulle kunna ge mycket el till en låg kostnad och med väldigt låga klimatutsläpp. I den energipolitiska debatten så talas det ofta om den trygga elförsörjningen, de rimliga kostnaderna, de små utsläppen. Ofta återkommer politiker till behovet av att minska och på sikt helt enkelt komma bort ifrån fossil energi. Ringhals 1 och Ringhals 2 kan bidra på alla sätt. Mycket el, låg kostnad, små utsläpp samt att fossil energi kan tryckas bort både i Sverige och omvärlden. Det finns, fru talman, flera skäl för att ge Vattenfall ett uppdrag att jobba vidare med Ringhals 1 och Ringhals 2. Det första skälet, det är klimatet. En fortsatt drift av Ringhals 1 och 2 skulle ge stora miljövinster. Konjunkturinstitutet har i en rapport visat att genom att använda de här reaktorerna några år till så kan man undvika minst 8 miljoner ton i växthusgasutsläpp. Redan samma dag som Ringhals 2 slutade producera elektricitet den 13 december så ökade produktionen av fossil el i Nordeuropa. På svenska stängdes Ringhals 2 av, utsläppen ökade. Och utsläppen sist jag kollade var i Sverige 45 gram för varje producerad kilowattimme, i Tyskland 441 och i Polen 645 gram för varje producerad kilowattimme. Jag förstår att det kan vara mycket siffror, men det innebär att för varje producerad kilowattimme så är utsläppen 10 gånger högre i Tyskland. De är 15 gånger högre i Polen än vad de är i Sverige. Och vårt elsystem i Sverige, det är sammankopplat med elsystemen i Tyskland och i Polen. Och det betyder att svensk miljöbra el skulle kunna få bort dålig tysk och dålig polsk el. Och det gäller för mig både för kärnkraften och för vindkraften. Men stängs kärnkraft i förtid i Sverige så blir det mer utsläpp i våra grannländer än vad det annars hade blivit. Och det är klimatet som förlorar på det. Det andra skälet att fortsätta använda Ringhals 1 och 2, det handlar om fossilfriheten. I Sverige har vi tyvärr fått en meningslös diskussion där det varit viktigare med förnybart än fossilfritt. Och alla vi som värnar om klimatet fokuserar naturligtvis på fossilfriheten. Och sist jag kollade så var över 90% av den svenska elproduktionen fossilfri. Mindre än 50% i Tyskland och så lite som 20% i Polen. Sverige har idag EU:s bästa renaste elsystem. Med en kombination av fossilfria kraftslag som kärnkraft, vattenkraft och vindkraft. Och med en fortsatt drift av Ringhals 1 och Ringhals 2 skulle den fossilfria elen kunna fortsätta göra stor nytta i övriga Europa. Inte minst för klimatet. Och Vattenfall har också en egen analys, fru talman, en så kallad livscykelanalys för alla kraftslag de själva använder. Där de har tittat på solkraften, vindkraften, vattenkraften, kärnkraften, konstaterat att överlag i Sverige så är det låga klimatutsläpp och allra lägst har kärnkraften. En trygg elförsörjning för människor och för företag, det är tredje skäl att fortsätta använda Ringhals 1 och 2. Under de kommande decennierna så kommer behoven av el öka radikalt i Sverige för att kunna ställa om transporter och industri. Från fossila bränslen till el. Och där kan Ringhals 1 och 2 spela en roll. Och vi pratar om att det är mycket elektricitet. Ringhals 1 producerar under en timme lika mycket el som jag använder under min livstid. Ringhals 2 producerade lika mycket el som den samlade förbrukningen i Göteborg, rikets andra stad. Förra året
så blev det elkris i Skåne och i Stockholm. Regeringen försatte Sverige i en riktigt usel situation. Elsystemet räckte inte till av ett antal faktorer. Brist på lokal produktion, brister i överföring med mera. Det slutade med att regeringen där och då tvingades sjösätta krispaket. Jag tycker vi ska göra vad vi kan för att inte försätta oss i samma situation och då titta på flera energipolitiska lösningar. Men där en handlar om att fortsätta nyttja Ringhals förmåga att ge mycket el tryggt över hela året. Tidigare så har man kunnat lita på Socialdemokraterna. De har värnat den svenska industrin. Men nu verkar man välja vägen att hellre avveckla kärnkraften än att bidra till en trygg elförsörjning. Och jag är uppriktigt förvånad, fru talman. Miljöpartiet är kända motståndare till kärnkraft. De har också ett imponerande och emellanåt ska jag säga ett inspirerande engagemang för klimatet. Och nu finns det då en chans att i riksdagen fatta ett beslut och nyttja Ringhals 1 och Ringhals 2 ett tag till med stor klimatnytta. Då prövas Miljöpartiet och klimatengagemanget. Och då väljer man att hellre avveckla kärnkraft än att rädda klimatet. Det är beklämmande, fru talman. Moderaterna vill att Vattenfall får ett uppdrag att om möjligt driva vidare Ringhals 1 och 2. Praktiskt bör man då göra en snabb analys av teknik, av säkerhet, av ekonomi för att driva vidare de här reaktorerna. Både Ringhals 1 och Ringhals 2 har sena säkerhetssystem som blev krav efter olyckan i Japan, det man kallar för oberoende härdkylning. Men självklart krävs en dialog mellan dem och Strålsäkerhetsmyndigheten SSM för att se om de systemen lever upp till kraven eller om ytterligare investeringar krävs. I en analys bör man rimligen därutöver se vilka personalbehov som finns och andra investeringar och bränslebehov. Man bör överväga olika alternativ. Om ägarna inte vill driva detta, titta på om andra kan vara intresserade. Och man bör dessutom sondera marknaden för så kallade Power Purchasing Agreement, eller PPA, där större kunder skulle kunna sluta ett avtal med Ringhals eller Vattenfall om leveranser av el till förutbestämda priser. De här typerna av avtal, PPA, används ofta inom vindkraften och skulle kunna säkra intäkter för att exempelvis kunna driva vidare Ringhals 1 under ytterligare 10 eller 15 års tid. En fortsatt drift av Ringhals 1 och eller Ringhals 2 kommer att kräva ett visst arbete. Men det är inte omöjligt. Vattenfall har i en egen rapport för Ringhals 1 som har varit hemligstämplat visat att det är både möjligt och ekonomiskt fördelaktigt att driva vidare Ringhals 1 under rätt lång tid framåt. En fortsatt drift av de här reaktorerna är alltså både möjlig och önskvärd för tryggheten och för klimatet. Och avslutningsvis, fru talman, den som menar allvar med en trygg elförsörjning och den som menar allvar med att rädda klimatet bör rösta ja till reservation nummer 13. Bifall till den och tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman. Jag vill inledningsvis yrka bifall till reservation 13 i betänkandet. Många viktiga samhällsfunktioner bedrivs idag inom ramen för statliga bolag och där man ofta verkar på just en konkurrensutsatt marknad. Sverigedemokraterna har en pragmatisk ingång kring detta. För oss är det inget ideologiskt självändamål att sälja ut statens innehav i dessa bolag. Men det ska däremot inte heller finnas, eller det ska däremot finnas ett strategiskt värde och intresse för de bolag där staten är kvar som ägare och utövar sitt aktiva ägande. Med just Vattenfall som är ett av statens helägda bolag så ges goda möjligheter för ägaren att kunna uppnå energipolitiska mål och där vi anser att ett sådant intresse finns och att man har en viktig roll för den svenska energiförsörjningen att spela. Vår uppfattning kring Vattenfall har alltid varit att flytta fokus från expansion i utlandet till att istället huvudsakligen fokusera på hemmamarknaden med Sverige som utgångspunkt. När vi för lite mindre än ett år sedan debatterade statliga bolag i den här kammaren
så hade Sverigedemokraterna ett förslag om att ge Vattenfall i ägardirektiv om att driva Ringhals 1 och 2 vidare. Tyvärr så röstade då samtliga partier emot det här förslaget. Och det är därför mycket glädjande att just Moderaterna och Kristdemokraterna har kommit på bättre tankar sedan man lämnade energiöverenskommelsen och att man tillsammans med Liberalerna nu väljer att stödja just Sverigedemokraternas förslag. Fru talman, så sent som 2012 lämnade Vattenfall in en ansökan till Strålsäkerhetsmyndigheten om att få ersätta befintliga reaktorer med nya. Det skulle utgöra ett led i arbetet med att analysera förutsättningarna inför eventuella investeringar i nya reaktorer och där myndigheten började att arbeta med att ta fram föreskrifter för kraven på en ny reaktor. Under den förra mandatperioden valde regeringen att beordra bolaget att stoppa undersökandet av just dessa förutsättningar, trots att det bara var en process i undersökningsstadiet. Sverigedemokraterna ser det här som djupt problematiskt och anser att man kan dra paralleller till det så kallade tankeförbudet som innebar att ingen fick utarbeta konstruktionsritningar, beräkna kostnader, beställa utrustning eller vidta andra sådana förberedande åtgärder i syfte att i landet uppföra just en kärnkraftsreaktor. Vi anser därför att riksdagen ska tillkännage för regeringen att Vattenfall inte ska åläggas några restriktioner att ansöka, undersöka eller förbereda för uppförandet av ny kärnkraft i Sverige. I samband med det här så höjde även regeringen effektskatten som enbart belastade kärnkraften. Något som kort därpå ledde fram till att Vattenfall aviserade en förtida nedläggning av just Ringhals 1 och 2. Och nu precis innan det nya decenniet kunde ringas in så påbörjades den för Ringhals 2. Något som sker parallellt med det här i Sverige är att vi är ett läge med kapacitetsbrist. Vi rör oss in i en situation med nationell effektbrist. Samtidigt som elanvändningen ser ut att öka rekordartat som en följd av en önskvärd samhällsutveckling med elektrifiering. Där transportsektorn elektrifieras i allt snabbare takt, planer på att producera fossilfritt stål och ökad elanvändning inom industrin för att nå fossilfrihet. Om man då tillåter en fortsatt avveckling av den svenska kärnkraften kommer det gå till historien som ett av de största politiska misstagen i modern tid. För ska Sverige ta sig an uppgiften att minska utsläppen av växthusgaser så behövs mer fossilfri el, inte mindre. Vi tycker därför att det finns all anledning att fundera på om staten ska använda sitt egna energibolag till att kortsiktigt försämra den svenska leveranssäkerheten, vilket riskerar att rasera förutsättningarna för den energiintensiva industrin att verka i Sverige. Något som kan leda till avsevärt mycket större samhällsekonomiska konsekvenser än vad en eventuell begränsad merkostnad vore för fortsatt drift utav reaktorerna. Samtidigt är en stor del utav Europas energiförsörjning fortsatt fossilbaserad, i många fall med koleldade kraftverk. Svensk kärnkraft är i motsats till denna ren och stabil, och det är också i jämförelse med de andra fossilbaserade alternativ som står till buds. Och det här vore då en stor insats, inte minst för klimatet, med möjligheten att kunna trycka undan fossilbaserad kraftproduktion som finns i våra grannländer. Antingen i form av elexport eller för användning inom den svenska industrin. Skulle man exempelvis trycka undan motsvarande mängd kolkraft så skulle det innebära utsläppsminskningar som man skulle kunna uppnå motsvarande all biltrafik i Sverige under ett helt år. Men uppenbarligen så är det viktigare för vissa att just stänga kärnkraft än att rädda klimatet och att minska utsläppen av växthusgaser. Vi föreslår därför i betänkandet att staten via sitt ägande i Vattenfall bör se mer till landets energiförsörjning och ge bolaget ägardirektiv om att stoppa den förtida stängningen av kärnkraftsreaktorerna vid Ringhals. Och det här, fru talman, är en politik som är bra för Sveriges hushåll och industri, men framförallt för klimatet. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Per Sköldberg i Centerpartiet. Fru talman. Jag ska tala en del om statens långsiktiga ägande och statens ägande i stort och smått.
Men först vill jag säga att Centerpartiet står givetvis bakom våra reservationer. Jag yrkar bifall till reservation 1 rörande statens långsiktiga ägande och reservation 3 som handlar om statens regionala ansvar. Den svenska ekonomin kännetecknas av en mängd olika företagsformer, olika typer av ägande och staten är en ägare bland många. Den grundläggande struktur som svensk näringsliv kännetecknas av är en blandekonomi och det har tjänat landet väl. Men det ligger i sakens natur att när staten äger samtidigt som den stiftar lagar och sätter spelregler måste staten vara noggrann och omdömesgill. Centerpartiet har ett pragmatiskt snarare än ideologiskt förhållningssätt till statligt ägande. Centerpartiet anser att det inte är en kärnuppgift egentligen för att staten äga och driva företag. Men i vissa fall kan det vara motiverat. Här ligger en inbyggd problematik där man har två roller, det vill säga att man sitter på två stolar. Både som lagstiftare och som bolagsägare. Vi anser därför att när staten, när förutsättningar finns, ska pröva sitt ägande av de statliga bolag som inte har ett särskilt samhällsuppdrag eller som är strategiskt eller säkerhetspolitiskt viktiga. Men eftersom staten är en stor bolagsägare och kommer fortsätta vara det under överskådlig tid är det viktigt att ägaren driver sina företag på ett långsiktigt, professionellt, värdeskapande och hållbart sätt. Återigen är det viktigt att påpeka att flera bolagen dessutom har viktiga samhällsuppdrag där fokus inte bara är ekonomi utan det handlar om andra vinster för samhället. Här är det viktigt att de samhälleliga vinsterna tydligt redovisas och är styrande för bolagens verksamhet. I den omfattande klimatomställningen av ekonomin som pågår ska de statliga bolagen vara aktiva i att förverkliga åtaganden i gällande Agenda 2030. Vi vet att bolagen gärna tar den utmaningen då de ser både klimat och affärsnytta i detta. Centerpartiet ser också att de säkerhetspolitiska aspekterna mycket noga måste vägas in i den statliga ägarportföljen. Vår grundsyn är att staten som ägare ska ställa sig frågan om marknaden själv kan lösa den uppgift som ett statligt bolag har. Då ska detta prövas. Men Centerpartiet ser inte statlig försäljning av bolag, likväl som förvärv utifrån något ideologiskt perspektiv, snarare pragmatiskt. Likväl som vi inte kan utesluta försäljningar kan vi heller inte helt stänga dörren för ett förvärv eller nya bolag startas. Inte i den ekonomi och den teknikutveckling som pågår. Man måste ha ett pragmatiskt förhållningssätt. Allt måste prövas affärsmässigt och med samhällsnytta och marknadsnytta som ledstjärna. Fru talman, under lång tid har vi tyvärr sett hur service och arbetstillfällen på landsbygden försämrats. Här bär staten ett stort ansvar. Jag tycker vi i större utsträckning kan använda de statliga bolagen för att komplettera svagare marknader. Staten har stora möjligheter att genom sina bolag bedriva en regional utvecklingspolitik genom framsynt ägarstyrning. Som exempel kan jag nämna SBAB Bank, en helägt statligt aktiebolag som konkurrerar med andra banker. För inte så länge sedan beslutade SBAB att i praktiken lämna företagskunder norr om Dalälven. SBAB vill med andra ord inte ha kunder på landsbygden och i småstäder. Nu är det Stockholm, Göteborg, Malmö och större högskoleorter som gäller. Och då kan man faktiskt ställa sig frågan varför staten ska äga SBAB när företaget finns enbart på fungerande marknader. Ett annat exempel jag funderar över är Saminvest verksamhet som bildades 2016 men egentlig mening fungerat 2017 som det första verksamhetsåret. Hur har Saminvest utvecklat sin roll som statligt ägda för att utveckla näringslivet i hela landet? Jag ställer frågan, för det är inte alldeles enkelt att se i årsredovisningar och liknande. Och jag vill gärna sätta mig in mer i detta. Jag skulle gärna se att Saminvest kom till utskottet och redovisa sin verksamhet. Fru talman, det är glädjande att staten faktiskt är en föregångare vad gäller jämställdheten i bolagens styrelse och ledning. Det har vuxit fram genom ett aktivt arbete av ägaren. I maj 2019 noterades den statliga bolagsportföljen av 47% kvinnor och 53% män i styrelserna. Detta jämför med de börsnoterade bolagen som hade 34% respektive 66% män i sina styrelser. Andelen kvinnor som är styrelseordförande i det av staten hel- eller delägda bolagen har ökat från 45% till 54%. Fru talman, det statliga företagsägandet bör avvecklas när det gäller bolag som inte har ett särskilt samhällsuppdrag. Ägandet i Telia kan medföra att staten fått oönskat inflytande på mediemarknaden. Därför har riksdagen riktat ett tillkännagivande till regeringen och se över hur staten kan avveckla sitt ägande på sikt. I den värld vi lever i är det viktigt att det görs utan att äventyra samhällsviktig infrastruktur som ägs och förvaltas av, i det här fallet, Telia. Till exempel system för totalförsvaret.
För mig är det självklart att rikets säkerhet går före allt annat. Full kontroll av samhällskritisk infrastruktur är centralt. Och vi har varit väldigt tydliga med att vi aldrig kommer att stå bakom en avyttring om inte 100% säkerhet kan garanteras. Tack för ordet, fru talman. Jag stannar där. Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Hjälmered, Moderaterna, begärt replik. Fru talman, Vattenfall är ju ett av de statliga företagen. Det finns ju olika uppfattningar om frågan om Ringhals 1 och 2 hur det ska hanteras. Men det finns ju ändå ovedlagt ändå ett antal experter som har visat på att det ändå både möjligt och önskvärt att driva Ringhals 1 och 2 vidare. Ett exempel på detta är ju den egna interna rapporten från Vattenfall när man har tittat på Ringhals 1. Ett annat exempel på detta när man har tittat på klimatnyttan, det är ju de livscykelanalyser som har gjorts av Vattenfall själva när man har tittat på olika energislag. Och vi kan ju också se om vi tittar på produktionsmixen i Sverige. Det varierar ju över tid och sånt där. Men när jag tittade senast så var ju utsläppen i Sverige då 45 gram för varje producerad kilowattimme. 441 i Tyskland. 645 gram koldioxid per producerad kilowattimme i Polen. Alltså 10 gånger högre i Tyskland, 15 gånger högre i Polen. Centerpartiet har ju tidigare då en känd position om att med mot kärnkraft, men det är också ett praktiskt eller ett väldigt pragmatiskt inställt parti som ofta är vana att göra upp både höger och vänster utifrån resultat i svensk politik. Och jag tänker om vi nu har kärnkraften, även om Centerpartiet då normalt fall kanske inte gillar detta över tid, men ändå att vi också har dels behov av mycket elektricitet för att ställa om industri och transporter, men också en oroande klimatfråga inte minst. Så kan man ju tycka att en rimlig position och uppfattning för Centerpartiet borde ju faktiskt vara att pragmatiskt kunna göra någonting bra för Sverige och för klimatet. Och av klimatskäl bidrar att jag faktiskt använda Ringhals 1 och 2 under ett tag till. Hur ser ledamoten på detta? Tack för ordet. Tack så mycket. Per Sköldberg, varsågod. Tack Lars Hjälmered. Tack för frågan. Ja, kärnkraft är någonting som Centerpartierna har levt med länge och varit insatt i länge och diskuterat väldigt länge. Vi har haft historiskt sett gjort ett skifte egentligen från en ideologisk syn till en pragmatisk syn. Vi har varit beredda att gå med på överenskommelser som vi gjorde 2015. Vi har ett förhållningssätt idag där vi säger att den som vill bygga kärnkraft får gärna göra det. Det är inga problem. Och man ska komma ihåg att vi har väl, vad är det, 5 eller 6 reaktorer igång idag. Samtidigt så vill vi lägga fokus och kraft på 2 saker. Den ena är långsiktig ägarstyrning. Inte att efter 3-3,5 år byta ut en överenskommelse och kasta om gigantiska förutsättningar för gigantiska värden. Det är den ena delen. Och den andra delen är att det finns en enorm utveckling gällande den förnyelsebara energislagen som vi gärna vill se och som vi har extremt goda förutsättningar i det här landet. Jag har skrivit i debattartiklar om att jag förstår att det finns kärnkraft och kommer att finnas och kommer att byggas, kanske på andra ställen. Men den energimix vi har i Sverige och de grundläggande förutsättningarna kring vatten, skog och olika förnyelsebara energislag, så kommer vi att kunna klara det här. Jag tycker inte att den här diskussionen egentligen ska föras kring Vattenfall som statligt bolag, utan snarare kring det affärsverk, Svenska kraftnät och de distributionsnät som kommunerna äger. Det är där den diskussionen ska föras kring distributionen av elen. Snarare än ett enskilt bolag och peka på enskilda energiproducenter och reaktorer. Det är inte där vi ska vara, utan vi ska diskutera strukturen och helheten i den här frågan. Tack så mycket. Lars Hjälmered, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det som gör det lite unikt i det här fallet är just att Vattenfall är ett statligt ägt företag, och då är det inte konstigt att det blir en politisk fråga att någon en ägare genom riksdag och regering har uppfattningar om detta. Ägardirektivet för Vattenfall har beslutats av riksdagen till exempel. För mig så är ju fokus på fossilfriheten, där jag välkomnar och verkligen beundrar den utveckling som har skett för mycket av det förnybara inom inte minst då sol och vind om vi tittar. Men för mig så är det just kombinationen av det och att vi ser att vi drar nytta av vattenkraften fortsatt, men också kärnkraften och kraft och fjärrvärmen. Att det är kombinationen av detta. De siffror jag tog upp, fru talman, 45 gram för varje producerad kilowattimme i Sverige, 10 gånger så mycket i Tyskland, 15 gånger så mycket i Polen.
Ja, skälet till det är just den unika kombinationen vi har i Sverige av kärnkraft och olika former av förnybar energi. Och ser vi här nu då att vi har en unik möjlighet att kunna ge en trygg tillförsel både i Sverige men också el som kan exporteras. Men där experter överlag är överens ändå om att det kan ge en klimatnyttja. Konjunkturinstitutet pekar minst 8 miljoner ton kan man spara i utsläpp. Så sent som idag kom Konjunkturrådet med en ny rapport som de presenterar bland annat Dagens Nyheters debattsida. Där de ju pekar med riskerna med nedläggning av Ringhals 1 och 2 att det kan leda till, som de uttrycker, radikalt ökade utsläpp. Och de anser att man behöver göra en analys av om man ska backa det här beslutet av klimatskäl. Och jag tycker att det är en ganska klok inställning. Och därför undrar jag, vad är Centerpartiet beredd att göra för att faktiskt kunna välja klimatet framför avvecklad kärnkraft? Tack, fru talman. Tack så mycket. Per Sköldberg, Centerpartiet, varsågod. Tack, fru ordförande. Ja, vi väljer klimatet och vi ser ju naturligtvis att det finns en energimix som kommer att se ut som med kärnkraft förbi 2040. Med växande, kanske havsbaserade vindkraftverk med skogen som en tillväxtfaktor. Jag ser inte där att det är det gigantiska problemet. Det andra i det när det gäller Ringhals 1 och 2 det är ju att någon måste förklara varifrån subventionspengarna ska ta alternativt att man höjer elpriserna väldigt kraftigt. Det svaret måste ju lämnas. Dessutom i Finland, 10 år försenat, många, många miljarder fördyrat och så vidare. Det är inte så enkelt att bara trycka på en knapp. Dessutom säger ju Vattenfall själva, om man läser, att vi ser inget behov av ny kärnkraft idag. Men vi följer utvecklingen väldigt noga och det kan komma förändringar. Det säger de själva. De har gjort affärsmässiga beslut baserat på en bred överenskommelse i den här kammaren och där regeringen och partierna har samarbetat kring att skapa just det vi diskuterar idag. Långsiktiga förutsättningar för statliga företag. Och då ser inte jag att kullkasta det med ett enskilt beslut gällande en enskild energianläggning. Utan det är snarare som så att jag välkomnar en diskussion som rör distribution, nya energislag och så vidare. Och att de kärnkraftverk som lever vidare förbi 2040 drivs professionellt, affärsmässigt och på ett tryggt och säkert sätt. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande går till Birger Lahti i Vänsterpartiet. Fru talman, och näringsutskottets betänkande 4 om statliga företag. Fast man skulle inte tro att det handlar om statliga företag när man lyssnar på två inledande talarna. Men så är det i alla fall. Staten står idag som ägare till 46 bolag med tyngdpunkten inom basindustri och energi. Och energi har vi hört mycket om. De flesta bolag är vinstdrivande, omkring hälften har särskilt beslutade samhällsuppdrag. Jag vill i det här sammanhanget understryka hur viktigt det vore att regeringen driver en offensiv statlig företagspolitik med höga ambitioner som gynnar samhällsutveckling och inte avkastningen som bara räknas i kronor. Det statliga ägandet ska utgå från svenska förutsättningar men även följa förändringarna på världsmarknaden och i omvärlden. På tal om omvärlden så har väl alla klimatutmaningen på näthinnan dagligen. Att då inte göra allt för att resenärer ska ta tåget istället flyget, det blir lite som att titta förbi de lägst hängande frukterna. En fungerande och en väl utbyggd tågtrafik som sätter resenärerna i centrum är enligt min uppfattning av central betydelse för att uppnå ett hållbart transportsystem för hela landet. För en sådan inriktning krävs att SJ ges förutsättningar att prioritera samhällsnytta före kortsiktiga vinstintressen. Jag har ett särskilt yttrande där jag utvecklar Vänsterpartiets syn på styrningen av SJ. Och jag vill med bestämdhet hävda att avkastningskravet det hämmar hållbart resande i Sverige. Jag vill framföra min uppfattning att staten i högre grad än vad som är nu fallet bör använda sitt ägande av statliga bolag till att tillgodose samhällsnyttiga ändamål. Jag menar att det finns flera skäl för att staten ska vara en stark ägare eller rent av ha monopol inom samhällsviktiga områden. Statligt ägande behövs som en motvikt till spekulationskapitalismen och kortsiktig vinstjakt. Och kraven på lönsamhet i statliga bolag ska inte gå före samhällsnytta.
Det statliga bolaget ska enligt min mening istället användas aktivt för att bygga Sverige tryggare, mer jämlikt, ekologiskt hållbart, öka konkurrenskraften och inte minst för att jämna ut orättvisa skillnader mellan stad och landsbygd. Handen på hjärtat, kollegor. Kommer marknaden eller kapitalismen fixa så att byar som dränerats på 90% av befolkningen klarar av servicen eller att kollektivtrafiken börjar återgå? Nej. Om Sverige ska kunna hålla ihop och skapa förutsättningar för utveckling i hela landet måste det finnas likvärdiga grundläggande förutsättningar oavsett var man bor. De statliga bolagen ägs av medborgarna gemensamt och har därför enligt min mening ett särskilt ansvar för att människor i hela landet ska ha samma tillgång till service, sjukvård och andra samhällsviktiga funktioner. Jag anser därför att ägardirektiven till flera av de statliga bolagen behöver utvecklas med utgångspunkt i att samhällsnyttan ska alltid stå i fokus för ägarstrategin, samtidigt som företagen ska bedrivas ekonomiskt effektivt. Jag vill i det här sammanhanget framhålla att möjligheterna till vidareförädling och ökad tillväxt inom svensk industri, de är stora. Både inom skogs-, gruv- och stålindustrin, de har potential att öka sin förädlingsgrad, vilket i sin tur skulle öka antalet arbetstillfällen i landet, minska transporterna och öka exportintäkterna. Det är någonting som kan främjas genom en aktiv styrning av de statliga bolagen och ökad forskning och samverkan med det övriga näringslivet. Men förtroende för statliga institutioner är avgörande för att skapa legitimitet för den demokratiska processen. Jag vill därför understryka att det är särskild vikt att de statliga ägda företagen agerar föredömligt och med god transparens. Det har emellertid framkommit att flera verkställande direktörer för de statliga bolagen de sitter i styrelserna för Svensk Näringsliv och dess organisationer. Jag menar att det är mycket märkligt och dessa organisationer har bedrivit omfattande kampanjer mot innehållet i regeringens politik. Och särskilt paradoxalt blir förhållandet att Svensk Näringsliv uttalat sitt aktiva motstånd mot statliga företag i sig. Och enligt en rapport från fackförbundet ST lägger det statliga bolaget enorma summor på avgifter till Svenskt Näringsliv. Och jag vill framhålla att det är direkt olämpligt att näringslivets intresseorganisationer på det här sättet får en direkt gräddfil till de statliga bolagen. Samhällsägda företag bör uppträda neutralt och bör därför inte vara medlemmar av dylika intresseorganisationer. Fru talman, Sveaskog AB, det är av Sveriges största skogsägare och förvaltar dryga 4 miljoner hektar mark. Men jag och Vänsterpartiet skulle inte ha något emot att staten via ett samlat bolag skulle äga än mer skog och mark där hållbarhet i brukandet skulle stå över avkastning i form av ekonomiska termer. Därmed inte sagt att skogen som en förnybar resurs inte skulle brukas effektivt och leverera långsiktigt hållbara produkter till både hus och hem. Men även givetvis biomassa till andra ändamål. Men jag ser med oro hur bolaget avverkar unga bestånd som är i toppen av tillväxten efter en gallring. Men skillnad från vår syn till hur bolaget sköts idag från ägaren är inte bara exemplet på avverkning av för unga bestånd. Men att man låter till exempel markförsäljningsprogrammet fortgå, även fast man frångått från andemeningen som var för att förstärka enskilda skogsägare och lantbrukars möjlighet till överlevnad på landsbygden. Jag ska kunna stå här och smula sönder argument för försäljning som pågår idag till långt in på kvällen. Aktiv delaktighet och styrning i vad som pågår i bolaget skulle definitivt stärka möjligheterna för landsbygden att överleva. Mer än det som idag att sälja skogsegendomar till rika personer som ser investeringar i skog som en bra placering helt enkelt. Fru talman, som jag framfört tidigare i debatter om statliga bolag så menar jag att det statliga ägandet behöver utökas och utvecklas för att demokratiska beslut ska kunna styra samhällsutvecklingen. Och på tal om demokratiska beslut så hoppas jag innerligt att den här reservationen som några var inne på från Sverigedemokraterna som nummer 13, att den inte får gehör i kammaren. Inte bara på grund av att jag och Vänsterpartiet inte gillar kärnkraft. Men även på tanke på alla de investeringar i förnybart som håller på att föra oss in i den gröna framtiden.
Och när det gäller specifikt gäller Vattenfall AB vill jag framföra att bolagets lönsamhetskrav bör stå i bättre samklang till de miljömål som riksdagen har fastställt. Och när det gäller Vattenfalls vattenkraftsproduktion och bolagets uppdrag och mål vill jag påpeka att det med relativt små insatser går att kombinera en stark energiproduktion med biologisk mångfald och uppsatta miljömål. Ett exempel där man på bättre sätt skulle kunna kombinera de här två intressena, det är Letsi kraftstation som ägs av Vattenfall och ligger mellan Jokkmokk och Vuollerim. Men för att utnyttja en högre fallhöjd och därmed öka effekten har Vattenfall tidigare valt att leda om vattnet genom en tunnel i berget. Ett beklagansvärt resultat av den här åtgärden är uppkomsten av en av Europas längsta älvfåra som är torrlagd på 17 kilometer. Jag menar att det emellertid finns goda möjligheter att med relativt små medel återföra ett par procent av det totala vattenflödet ovan jord och på så sätt ge liv åt älvfåran igen. Då skulle den biologiska mångfalden och fiskebeståndet kunna återskapas, vilket skulle kunna gynna lokalsamhället. Jag anser därför att regeringen bör se till att Vattenfall utreder investeringskostnaderna för att återföra ett ekologiskt hållbart flöde av vatten till den torrlagda älvfåran Lilla Luleälven. Fru talman, det skulle finnas hur mycket som helst att säga om statligt ägande och hur styrning av dessa skulle bidra till mer arbetstillfällen och utveckling i hela landet. Men tiden för debatt är ju begränsad, så jag väljer att yrka bifall till reservation 4. Jag står givetvis bakom alla våra reservationer, men som brukligt så yrkar jag bara på en. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Hjälmered, Moderaterna, och Mattias Bäckström Johansson begärt replik. Och vi börjar med Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag hade men tänker inte fråga Birger Lahti på vilket sätt han och Vänsterpartiet vill öka det statliga ägandet. Det har vi tidigare diskuterat. Däremot så vill jag ställa en fråga likt jag gjorde till föregående kring detta med Vattenfall och hanteringen. Birger Lahti är ju, vet vi som kollegor, en person som engageras av både klimat och industrins villkor. Det kunde vi höra i anförandet här. Och min bild är att du brukar också vara en person som gärna vill se resultat och en praktisk inställning i detta. Vi har lagt i prata också om Vänsterpartiets kärnkraftsmotstånd, vilket jag inte delar, men jag har en respekt för detta naturligtvis, självklart. Men om det nu är så att vi har kärnkraft och med det avfall och avfallshantering och system, så på något sätt så finns ju så att säga både fördelarna men också nackdelarna med kärnkraften där att hantera. Och då borde man väl egentligen, om man är praktiskt lagd, försöka nyttja den kärnkraft vi har så mycket det går för att på det sätt kunna få en trygg elförsörjning, kunna trycka undan olika former av fossil energi som kol till exempel. Birger Lahti hade ju sitt anförande att prata om skogens möjligheter till exempel. Jag delar alltså allt detta, men för mig och Moderaterna är inställningen att vi behöver både kärnkraft och förnybart. Vi kan gärna prata om energieffektivisering, bioenergi, vi kan prata vind- och vattenkraft. Men för mig är inte det ett motsatsförhållande mellan det och kärnkraften, utan vi borde egentligen titta på de behoven vi har framåt av omställning av samhället. Bostäder, transporter, industri, fylla behoven för befolkningstillväxt och ekonomisk tillväxt. Och att vi då gör det med miljöbra el som kan komma både från vindkraften och kärnkraften. Och då kommer det ner till att det finns klimatskäl för kärnkraft. Vattenfalls egna analyser, rapporter från Konjunkturinstitut, Konjunkturråd för att nämna några exempel. Och borde inte den rimliga åsikten för Vänsterpartiet faktiskt vara att rösta för att använda Ringhals 1 och 2 av klimatskäl? Tack så mycket. Birger Lahti, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Lars Hjälmered för frågan. Det fanns en anledning varför Vänsterpartiet inte ingick energiuppgörelsen, men däremot så ingick Lars Hjälmereds parti och du var själv en av förhandlarna för ditt parti. Och det var 3,5 år sedan. Och allt det här var känt då för 3,5 år sedan att Vattenfall ville stänga de här reaktorerna. Och jag håller med om att uppgörelsen i sig, den ger ju möjlighet att både, precis som du beskriver, att man nyttjar den här. Och jag håller med att jag gillar inte alla delar i alla energislag, även fast vi pratar om förnybart. De har sina nackdelar också. Och man ska nyttja de här som finns kvar. Men att Vattenfall själv
efter att uppgörelsen slöts så säger de att nu har vi en uppgörelse som håller över tid och vi vet vad som händer. De var nöjda med den. De var nöjda med uppgörelsen. Och de har själv, jag har varit i kontakt med dem ganska ofta, och att de säger att det finns inga ekonomiska incitament för att driva dem vidare. Och det visar ju sig att vi kommer att fixa det utan Ringhals 1 och 2. Att det finns utmaningar som kommer lite mer på spetsen, det håller jag med om. Men att börja socialisera Vattenfalls ägande av de här två reaktorerna, det ser jag som mycket märkligt att den kommer från Moderaterna. Men jag har respekt för er ställning, men jag håller med att det finns flera reaktorer som kommer att tuffa på ett bra tag till. Och det har jag som accepterat. Jag förstår att de behövs. Men att med tvång försöka väcka liv i de här, det känns långsökt för mig. Tyvärr. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lars Hjelmered, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och i dessa politiska dagar så kommer det ju mellanåt allianser mellan både moderater och vänsterpartister om både arbetsmedling och kanske en ändringsbudget. Vad vet jag? Jag skulle gärna samtala vidare med Birger Lahti om delar av energipolitiken också. Konjunkturrådet släppte ju en rapport idag och då tittar de bland annat i den rapporten på frågan om vad som är företagsekonomiskt lönsamt och vad som är samhällsekonomiskt. Och då har de ett ganska intressant resonemang när de pekar på att man kan göra en företagsekonomisk analys för Ringhals eller Vattenfall och komma till en slutsats. Men det är inte samma sak som att det är samhällsekonomiskt lönsamt. Det vill säga de väcker frågor om att det kan tvärtom vara lönsamt för Sverige och Europa att fortsätta drivas Ringhals 1 och 2 av ekonomi och av klimatskäl, som jag tycker är ganska intressant. Och sen finns det ju, de har ju varit tydliga ägarna till Ringhals, att de kanske inte i alla delar Moderaternas uppfattning i den här frågan. Men sen har ju Vattenfall till exempel sin egen rapport där de har tittat på Ringhals 1 och tittat på vad skulle krävas. Den har visserligen några år på nacken, ska erkännas. Men de har tittat på vad skulle krävas att driva Ringhals 1 vidare till 2020, 2026, 2036. Och kontentan man kommer fram till är att slutsatsen är att Ringhals 1 med låga investeringar klarar både 50 och 60 års drifttid. Och 50 och 60, det betyder 2026 respektive 2036. Och då kommer man till slutligen frågan om klimatet och då inte bara så att säga Sveriges behov. För man kan säga att vi har historiskt stor produktion av el och export i Sverige förra året. Det är ju helt riktigt, men det hindrar inte att vi kan exportera ännu mer och trycka undan fossil energi i Nordeuropa på den nordeuropeiska marknaden. Och det är dit det kommer, där tycker ändå man är statligt bolag och borde kunna ha en uppfattning. Och det är då man kommer tillbaka, att då skulle man kunna följa väg att faktiskt säga: låt oss göra en fristående analys, titta på fortsatt drift, gör något bra för klimatet, och att även Vänsterpartiet hoppar på. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Birger Lahti, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack återigen Lars för den här duellen, om jag får kalla det för det. Nej, jag håller med om att det känns ju inte bra när man lyssnar på siffrorna att det eldas med kolkraftverk runt om i Europa och samtidigt så stänger vi ner. Men om det hade varit, för vi vet ju att vi har en gemensam marknad för priset, att de kalkylerna, de finns ju där idag när vi har en gemensam marknad. Och det är det som för mig blir lite märkligt, att Vattenfall själv, om de skulle ha på känn att ja, men priset, vi kommer att kunna sälja den här elen för så här mycket pengar, så skulle även en ekonomisk kalkyl ge dem lite grann sug på att driva dem vidare. Men den finns ju inte. Så i det här fallet, det brukar inte vara någon så att säga, som lyfter marknaden, men i det här fallet litar faktiskt till att Vattenfall har räknat på att det är olönsamt att driva dem vidare. Oavsett, så fast jag håller med lite grann i utsläppen, att det känns ju inte bra när det är någon annan som eldar fossilt när vi stänger. Men jag tycker vi är en bra aktör på marknaden ändå på europeisk nivå. Men jag skulle gärna vilja ha fråga Lars Hjelmered. Vad var det som gjorde att efter 3,5 år, när vi har ju alla sagt, jag tycker att vi har en bra samsyn i näringsutskottet, framförallt för näringen och våra branscher, att vi är en exportberoende land, att vi har långsiktiga spelregler. Att Moderaterna väljer då att hoppa av en uppgörelse som gjorde faktiskt att industrin, de gjorde vågen för det här och branschen har investerat miljardbelopp. Och sen väljer ni efter 3,5 år. Så man bara tänker, är det har inte hänt så mycket, att det finns några saker som förändras. Men ni visste att Vattenfall skulle stänga de här när ni gjorde uppgörelsen. Och det är okej för att investera nytt, men
Jag skulle ha velat diskutera, precis som ledamoten är inne på, varför den här 180-graders svängningen. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Vänsterpartiet har ju en tydlig uppfattning kring just ny kärnkraft, samtidigt som man också försöker ha en hög svansföring i klimatpolitiken. Nu står vi inför en situation där vi någonstans närmar oss nationell effektbrist i Sverige. Vi kan se att efterfrågan på el kommer att öka till följd av många initiativ för att kunna nå fossilfrihet. Och här så finns ju för stunden också stora möjligheter att kunna trycka undan ännu mer fossilbaserad kraftproduktion som finns nere på kontinenten. Och det man undrar då, fru talman, det är ju varför är det för Vänsterpartiet uppenbart viktigare att stänga kärnkraft än att rädda klimatet? Tack. Tack. Birger Lahti, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Mattias Bäckström Johansson, för din analys av Vänsterpartiets inställning till kärnkraft, om jag får uttrycka det så. Det finns en, som jag har inlett flera gånger i den här kammaren, en anledning varför inte Vänsterpartiet ingick i den här energiuppgörelsen. Och det har bäring till givetvis ett kongressbeslut. Och den blev kanske inte precis som ledningen eller halva ledningen då ville ha en syn på kärnkraften. Men att idag med såna här investeringar som gjorde på förnybart, att börja sen svänga och börja ge politiska inriktningar för ett kraftslag vars ägaren själv säger att det inte är försvarbart ekonomiskt att driva dem vidare. Det skulle innebära att de här investeringarna som görs idag, som finns planerna för idag i miljardbelopp. Jag tror inte att de skulle känna så jättehäftigt att de har gjort planer och några investerade miljardbelopp, att man plötsligt ändrar inriktning så mycket att nu är det plötsligt att med politiska medel tvångsköra reaktorer vars ägaren säger att det är inte försvarbart. Men den delen kan jag hålla med om att den är bättre vad gäller utsläppshänseenden än kolkraft i Polen eller Tyskland. Men att med politiska medel tvång, samtidigt som vi har gett signaler på till en bransch vars vi säger att förnybart, de investerar miljardbelopp i det. Jag tycker inte det vore schysst mot de investerarna heller. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraternas slutreplik. Tack, fru talman. Ja, man får ju också skilja på vad som är företagsekonomiskt lönsamt och vad som är samhällsekonomiskt lönsamt. För stunden så kan bolaget tjäna mer pengar på att jaga subventioner som finns både i Sverige och i andra länder, vilket gör att man då helst prioriterar att bygga de kraftslagen framför att då investera i de nuvarande anläggningarna som man har. Och här så finns det ju någonstans ett politiskt ansvar att utkräva då det är ett helägt bolag utav staten att kunna då använda det som ett verktyg inom ramen för den svenska energipolitiken. Och vill man på allvar någonstans mena att man vill rädda klimatet, så finns det ju någonstans här möjligheten att kunna trycka undan stora utsläpp som sker när man eldar med kol eller med naturgas. Och som kommer ju bli följden, för att det här är ju befintliga reaktorer som redan finns idag. Ringhals 1 2 har stängt, men Ringhals 1 producerar vidare. Och här finns ju möjligheten att med väldigt små medelinsatser kunna se till att de fortsatt producerar under den tekniska livslängd som de kan löpa ut. Vilket då trycker undan utsläpp som mer eller mindre motsvarar all biltrafik i Sverige årligen. Och det om något borde vara klimatpolitik på riktigt, att kunna plocka upp det när man har investerat, byggt de här anläggningarna, att verkligen ta tillvara på de värden som har byggts upp genom att investera i anläggningar sedan tidigare. Och om man nu ändå är tveksam kring incitamenten för det här, så är lite frågan att i våras så hanterade näringsutskottet ett initiativ om att ta reda och undersöka förutsättningarna just för om det här skulle kunna vara möjligt. Men inte ens då var ju Vänsterpartiet intresserade att titta på att hur skulle det kunna påverka klimatet, vad skulle behöva göras, utan även då så röstade man ju nej. Och det kvarstår ju frågan, för talman, att varför är det så uppenbart så viktigt för Vänsterpartiet att stänga kärnkraften framför att rädda klimatet? Tack. Birger Lahti, Vänsterpartiet, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Mattias Bäckström för debattförlängningen. Om det vore så som du, Mattias Bäckström Johansson, ledamoten beskriver, att med små medel driva vidare reaktorn på Ringhals,
så skulle Vattenfall själv titta på det. För det finns inga så att säga bromsar som säger som från ägaren åt andra hållet heller att ni får inte driva den vidare. Så jag litar faktiskt på att ägaren själv har de kompetenserna som behövs istället för att politiken härifrån säger att nej, ni har fel. Det är med små medel ni kan driva den vidare. För det finns inga politiska beslut tagna för att de inte ska kunna driva den vidare. Och det finns inga politiska beslut att de inte ska kunna bygga nytt heller. Och jag kan inte anklaga Sverigedemokraterna i energiuppgörelsen. Den såg ut för ni inte med den. Men de signalerna som kom från den uppgörelsen, de är ju klara och tydliga. Om de skulle vilja investera i det så har de klart upp. Så det är inte med politiska medel man stänger den heller. Så nej, jag kan faktiskt inte hålla med om att det skulle rädda klimatet i det hänseendet att man skulle med tvång driva vidare en reaktor som ägaren säger att det inte är hållbart. Det är inte hållbart. Tack fru talman. Tack så mycket. Då var även det replikskiftet avslutat. Och nästa talare framförande är Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Jag ska börja med att yrka bifall till reservation 13. Vi kristdemokrater tycker att det är viktigt att se över den offentliga verksamheten och hur den också motiveras över tid. Svenska staten äger i dagsläget 46 företag och vi, i synnerheten vi riksdagsledamöter, bör ju också fundera över om alla dessa verksamheter verkligen är lämpliga för staten att äga. Statens uppgift bör vara att ange de ramar och regler som ska gälla för näringslivet och företagen. Uppgiften borde inte vara att äga och driva bolag. Vår utgångspunkt är därför att staten bör minska eller avveckla sitt företagsägande. Speciellt när sådana förändringar leder till bättre fungerande marknader eller mer effektiv samhällsservice. Regeringen bör enligt vår mening därför agera för att avveckla det statliga ägandet i bolag som inte har ett särskilt samhällsuppdrag, som är svårt att klara på annat sätt eller som är viktiga utifrån ett strategiskt och säkerhetspolitiskt utgångspunkt. Och jag tänker då närmast på bolag som den helstatligt ägda banken SBAB, Telia, flygbolaget SAS med flera. Jag vill dock understryka att all försäljning av statlig egendom ska ju givetvis ske affärsmässigt och till bästa möjliga pris för skattebetalarna. Fru talman, vissa statliga företag riskerar att bryta mot konkurrenslagen samtidigt som det ökar statens inflytande på de kommersiella marknaderna. Det är en utveckling som går i strid med Kristdemokraternas syn på det statliga ägandet. Även myndigheter har också på senare år gjort stora insteg på den öppna marknaden genom att delta i upphandlingar med varor och tjänster. Och där ger jag en uppmaning till våra samtliga partikollegor ute i kommuner och regioner som tycker att de bedriver fantastiskt bra verksamheter men inte har en tanke på att de faktiskt kan slå undan benen för befintliga privata aktörer som bedriver verksamheter inom exakt samma område. Här anser vi kristdemokrater att det kan vara intressant med en transparent översyn av de statliga bolagens aktiviteter i form av intern verksamhetsutveckling som sträcker sig utåt och i konkurrens med andra aktörer. Där anser vi att alla myndigheter också bör göra en översyn av vilka verksamheter som just är konkurrerande med privata företag. Alla statligt ägda bolag anser vi kristdemokrater kanske inte ska ägas av staten. Men det som ändå ägs av staten ska i alla fall inte konkurrera med privata verksamheter. Fru talman, jag skulle nu vilja ägna min tid lite grann åt det bolaget som har debatterats här under dagen. Och det gäller Vattenfall. Det är ingen hemlighet att vi under förra året försökte få till en transparent snabbutredning för att se om Ringhals 1 och 2 som finns i Vattenfalls portfölj skulle kunna drivas vidare och vad det skulle innebära för Sverige både ur ett ekonomiskt och ett säkerhetsperspektiv men även för Sveriges elförsörjning.
Kristdemokraterna menar att det är ett stort misstag att i förtid lägga ner stor del, den nära 10% av vår elproduktion. Vi kommer att behöva mer el i framtiden, inte mindre el, om vi ska klara klimatmålen. Rapport efter rapport pekar på ökad elproduktion som en nyckel för att åstadkomma nödvändig omställning i fordonssektorn och inom industrin. Behovet av el väntas öka med ungefär 60% de kommande 25 åren. Och då behöver vi all fossilfri produktion. Och det finns goda skäl till fortsatt drift. Det är ansvarstagande ur ett klimatperspektiv och det skapar också en robustare elförsörjning året runt i motsats till alternativen. Ringhals och annan svensk kärnkraft har lagt grunden för EU:s renaste elsystem. Som vi hört här tidigare också, Konjunkturinstitutet varnar för utsläppen som kommer att öka med 8 miljoner ton som en följd av Vattenfalls beslut. Det är cirka 15% av Sveriges samlade utsläpp 2018. 15% av Sveriges samlade utsläpp 2018. När ren planerbar kraft skrotas här så lämnas utrymme åt våra grannars smutsiga fossila kraftproduktion. Fru talman, produktionen, den måste vara tillförlitlig. Svenska kraftnät rapporterar att Sverige nu hamnar i strukturellt underskott vid topplasttider eftersom reaktorer läggs ner. Planerbar kraft behövs och kan inte ersättas av väderberoende kraft vintertid när det inte blåser, och istället så ökar vi vårt beroende av utländsk, smutsig, planerbar kraft. Istället så borde vi se möjligheten och bidra mer till utfasningen. Förutsättningarna idag ser också annorlunda ut nu än när Vattenfall fattade beslutet. Den skadliga effektskatten är borta, priserna ligger högre och produktionens betydelse för klimatet har blivit tydligare. Till ägaren genererade reaktorerna miljardvinster 2018. Det mesta tyder på att dessa reaktorer är konkurrenskraftiga. Priset per kilowattimme ligger lågt. I den utredning från 2016 som nu också då har blivit nått offentligheten så slår man fast att investeringsbehovet är också mycket lågt. Inte minst när det gäller Ringhals 1. Bortom det strikt företagsekonomiska perspektivet så finns ändå också ett större samhällsekonomiskt intresse. Behovet av en fungerande och miljövänlig elförsörjning måste väga tungt i sammanhanget. Så förvånande, men regeringens agerande i denna fråga visar att man låter miljöpartistiskt färgade kärnkraftshatet gå före klimatet. Vi anser att regeringen bör agera genom att ge Vattenfall ägardirektiv att stoppa den för tidiga avvecklingen av kärnkraftsreaktorerna på Ringhals. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Arman Teimouri, Liberalerna, för anförande. Varsågod. Fru talman, idag debatterar vi de statliga företagen och jag kommer i mitt anförande att fokusera på viktiga pusselbitar i hur vi ska lösa klimatutmaningarna och för att stärka svensk konkurrenskraft. I det pusslet har det statliga bolaget Vattenfall en viktig funktion. Sveriges elproduktion är ett föredöme internationellt. Vår mix av vatten, kärn och vindkraft ger i princip inga klimatgasutsläpp i elproduktionen. Sveriges rena elproduktion är den huvudsakliga förklaringen till att svenskarnas klimatavtryck är betydligt mindre än i andra utvecklade länder. Utmaningen för Sverige är hur industrin, transportsektorn och andra viktiga sektorer ska göra sig fria från de fossila bränslen de idag är helt beroende av. Allt talar för att en omfattande elektrifiering kommer att vara en viktig del av lösningen. Och prognosen går något isär, men elanvändningen i Sverige ser ut att komma att öka från dagens 140 terawattimmar per år till runt 200 terawattimmar 2050. Det är en ökning av motsvarande ungefär årsproduktionen i kärnkraften. När Vattenfall 2015 beslutade att stänga Ringhals 1 och 2 var det olönsamt att driva de båda reaktorerna.
Kärnkraften var belagd med en kraftig punktbeskattning och elpriserna var låga. Där och då var ingen av företagets reaktorer lönsamma. Även Sveriges övriga, fem övriga kärnkraftverk hade kunnat stänga med samma argumentation. Ur Vattenfalls perspektiv var beslutet 2015 affärsmässigt riktigt. Men sedan dess har många saker förändrats. Idag är det en god affär att producera el i kärnkraften. Vi kan konstatera att värdet av produktionen vid Ringhals 1 och 2 under 2018 var hela 6 miljarder kronor. Vi kan också konstatera att de två reaktorerna producerade fossilfri och planerbar el motsvarande 10% av den svenska konsumtionen. Men värde för samhället är inte bara ekonomiskt. Att driva Ringhals-reaktorerna vidare underlättar en redan besvärlig elförsörjningssituation i södra Sverige. Elen från kärnkraften är dessutom fossilfri och därmed en nästan helt obefintlig klimatpåverkan. Sverige har idag dessutom en stor elexport som gör en betydande klimatnytta. Elen som produceras i Ringhals 1 och 2 tränger undan koldioxidutsläpp i det nordeuropeiska energisystemet motsvarar ungefär 10-20% av Sveriges totala utsläpp, beroende på hur mixen av gas och kol ser ut. Om reaktorerna stängs minskar den svenska elexporten och utsläppen i andra länder ökar. Det gäller oavsett hur mycket vi bygger ut vindkraften. Om vi stänger ren elproduktion kastar vi bort möjligheten att stänga smutsig kraftverk. Det behövs mycket mer fossilfri elproduktion i Europa och den produktionen som redan finns måste underhållas så att den kan fortsätta att producera. Det behövs mycket goda skäl för att stänga fossilfri elproduktion i ett läge när den behövs mer än aldrig förr. Mönstret är dessutom detsamma över hela världen. När kärnkraft stängs ner ersätts den av fossila bränslen, främst fossilgas utspätt med väderberoende produktion i större eller mindre omfattning. Och Liberalerna påstår inte att det inte finns ett investeringsbehov i Ringhals 1 och 2. Och självklart ska Sverige även fortsättningsvis ha ett starkt och ett i princip världsledande säkerhetsarbete när det gäller att driva vidare kärnkraften. Det finns dock mycket som tyder på att det går att fortsättningsvis driva reaktorerna långt längre än vad regeringen utgår ifrån. Kärnkraften har en viktig funktion i kraftsystemet. När viktiga samhällssektorer elektrifieras och elefterfrågan ökar blir tillgången på planerbar elproduktion än viktigare. För svensk konkurrenskraft och att på riktigt ta itu med klimatutmaningarna. Därför värnar Liberalerna svensk kärnkraft och därför yrkar jag bifall till reservation 13. Tack. Tack för det. Då går ordet till Mattias Tegnér, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Talman. Idag behandlar vi årsredovisningen för 2018 för de statliga bolagen och därmed också betänkande NU4. Även om den ouppmärksamma lyssnaren kan förledas att tro att detta är en allmän politisk energidebatt. Jag yrkar, hur som haver, bifall till utskottets förslag att lägga skrivelsen från regeringen till handlingarna. Och jag yrkar också avslag till samtliga motioner och reservationer. De statliga bolagen, de utgör en viktig del av det svenska näringslivet. De är på många sätt väsentliga för hela vårt samhälle. De har tillkommit vid olika tillfällen av olika skäl, men bolagens verksamhet och samhällsuppdrag motiverar i de absolut flesta fall ett fortsatt statligt ägande. Samtidigt så är vi socialdemokrater som utgångspunkt pragmatiska när det gäller de statliga bolagen. Kontinuerligt så måste vi utvärdera med det gemensammas bästa för ögonen och inte gamla ideologiska dogmer, effekterna av det statliga ägandet. I de statliga bolagen så ökade det konsoliderade nettoomsättningen med 9,3% under 2018 jämfört med 2017. Med en samlad omsättning på över 350 miljarder svenska kronor. Det är glädjande att de statliga bolagen både är ekonomiskt framgångsrika men också ligger i framkant när det gäller hållbart företagande.
Det är såklart också glädjande att regeringen förstår att hållbart företagande är en affärsstrategisk fråga. Och det är utmärkt att regeringen har tillsett att alla statliga bolagsstyrelser också fattar beslut om strategiska mål för ett hållbart företagande. Och när det gäller hållbart företagande så är det också mycket glädjande att CO2-utsläppen från den statliga portföljen har minskat med 4% sedan föregående år. Även om minskningstakten behöver ökas ytterligare. Det är också glädjande att under 2018 så påbörjades byggandet av den första pilotanläggningen av koldioxidfritt stål inom ramen för SSAB, LKAB och Vattenfalls samarbete som kallas för Hybrit. Ambitionen är att 2035 kunna framställa fossilfritt stål. Blir det verklighet så kan Sveriges koldioxidutsläpp minskas med 10% och Finlands med 7%. Det är bra för svensk industri och det är bra för klimatet. Lika glädjande så är det att verksamhetsberättelsen har utvecklats. Och det finns en sammanställning över de globala målen enligt Agenda 2030. Och det är en sammanställning över vad de olika statliga bolagen har identifierat som de mest väsentliga frågorna. Där kan man exempelvis läsa att SBAB under 2018 har introducerat gröna bolån. Det är bra för bolånetagarna och det är bra för klimatet. Men hållbart företagande handlar inte bara om klimat. Jämställdhet är en självklarhet för ett feministiskt parti som Socialdemokraterna. Och det är också en viktig del av hållbart företagande. Och därför är det glädjande att se goda resultat när det gäller de statliga bolagens jämställda representation i ledande roller. Den socialdemokratiskt ledda regeringen har från dag ett arbetat med en balanserad könsfördelning i de statliga bolagen. Och det är också tydligt i statens ägarpolicy från 2017 att frågan är viktig. Andelen kvinnliga ordförande i de statliga bolagen är idag över 50%, vilket kan jämföras med börsbolagens snitt på 10%. Andelen kvinnliga vd:ar är 39%, vilket är ljusare bättre än börsbolagens dito. Dock så är jämställdhet inte en uppoffring, utan forskning visar att företag som består av människor med en mångfald av bakgrund är mer framgångsrika och mer lönsamma. Könsmässigt balanserade styrelser är helt enkelt en win-win. Samtidigt så vill jag framhålla att allt inte är guld och gröna skogar. Under 2018 så inträffade 7 arbetsrelaterade dödsolyckor i de statliga bolagen. Staten måste gå före även i frågan om arbetsmiljö och där ta ett ansvar. Statliga bolag är ofta och måste vara en föregångare i arbetsmiljöarbetet. Och det är därför också helt oacceptabelt att 7 människor dog. Det systematiska arbetsmiljöarbetet måste tas på allvar i de statliga bolagen. Och det gör de. Likväl så måste det utvecklas. Vi vet sedan gammalt att små saker som inte åtgärdas sammantaget kan leda till en katastrof. För det är så att ingen människa i Sverige ska behöva dö på jobbet. Talman. I bolagsportföljen så finns 46 hel- och delägda företag. Huvuddelen av dem drivs på affärsmässiga grunder och verkar på konkurrensutsatta marknader. Vissa av dem har särskilt beslutade samhällsuppdrag. De statliga bolagen verkar i hela vårt land och vikten av det ska inte och får inte underskattas. Almi Invest och Saminvest förbättrar tillgången på kapital i hela vårt avlånga land. Sveaskog verkar i 170 av landets alla kommuner. Specialfastigheter som är specialiserade på säkerhetsfrågor. De har kunder över hela landet. Postnord säkrar postutdelning över hela landet. Slutligen så vill jag också nämna Systembolaget som har minst en butik i varje kommun. Det är riktigt, det är viktigt och det är nödvändigt att de statliga bolagen säkrar service i hela landet. Kort sagt, de statliga bolagen måste vara närvarande från Kiruna i norr till Ystad i söder. Herr talman, det är ingen nyhet att vi socialdemokrater anser att de statliga bolagen ska förvaltas på ett aktivt och professionellt sätt. Och det gör de.
Aktivt ägande ska dock inte förväxlas med att staten i form av regeringen agerar operativt. En del motioner i dagens betänkande lyfter fram en vilja att regeringen ska vara mer detaljstyrande. Mycket tyder dock på att dagens styrning är klok och välavvägd. Och när jag ändå är inne och pratar om klåfingrig styrning så har jag konstaterat att Moderaterna och Kristdemokraterna har bytt strategi när det gäller det statliga ägandet. Istället för att ha förtroende för Vattenfalls ledning så har partiledarna idag antytt att bolagsledningen inte kan göra ordentliga kalkyler. I dagens debatt så har man också anslutit sig till Sverigedemokraternas försök att med politiska beslut tvinga Vattenfall att driva vidare Ringhals 1 och sätta igång Ringhals 2. Detta trots att Vattenfall, inte för ett år sedan, inte för två år sedan, utan för fem år sedan, tog ett beslut om att stänga de två reaktorerna. Och det var ett beslut som fattades på helt affärsmässiga grunder. Och här vill man alltså överpröva 5 i 12 detta genom politiska beslut. Trots att Vattenfall i en debattartikel idag säger att det är omöjligt att göra detta eftersom att man inte har investerat i dessa reaktorer under de senaste åren. Att reaktorerna stängs är dessutom en säkerhetsfråga. Sedan 2016 så har Ringhals 2 drivits med dispens från gällande säkerhetskrav. Vid inspektioner så har rost i reaktorinneslutningens bottenplåt påträffats. Så sanningen är ju att om kärnkraften ska drivas vidare så måste den uppdateras. Och då blir kilowattpriset betydligt högre än idag. Och då krävs antingen statliga subventioner eller att elpriset höjs. Och då är det för mig viktigt att ställa frågan. Är exempelvis Moderaterna beredda att ge statliga subventioner till kärnkraften? Och i så fall så tycker jag att ni gärna får berätta. Var i välfärden vill ni skära? Är det polisen? Är det vården som ni vill ta pengarna ifrån? Eller är det här bara ett politiskt spel? Där man ibland hör en retorik där man blandar det riktiga problemet vi har med elöverföring med frågan om vår energiproduktion. Där sanningen är att det enda sättet att med kärnkraft lösa problemet med elöverföring är att bygga kärnkraftsreaktorer mitt i städer. Kort sagt så undrar jag, är det Moderaternas hållning att en rostig reaktor med dispens från säkerhetskrav, sprickor i fasaden, ska öppnas igen? Min uppfattning är att energifrågan är alldeles för viktig för att slarvas bort i något som jag uppfattar som politiskt käbbel. Tyvärr så innebär Moderaternas uttåg ur energiöverenskommelsen att energipolitiken igen blivit mer kortsiktig. Det är dåligt för de statliga bolagen, det är dåligt för konkurrenskraften och det är dåligt för vår ekonomi. Det är dåligt, dåligt, dåligt. Talman. Vi socialdemokrater har ett pragmatiskt förhållningssätt till det statliga ägandet. Det är inget självändamål att staten äger bolag, men då det fyller en funktion, exempelvis har särskilt beslutade samhällsuppdrag, eller att bolagen gör en marknad mer välfungerande, eller att bolagen är en god investering för svenska folket, ja, då kommer inte vi socialdemokrater verka för avyttringar av ideologiska skäl. Och jag kan inte heller låta bli att notera att 96% av helsingborgarna i en folkomröstning härom veckan röstade nej till en försäljning av Öresundskraft. En folkomröstning med historiskt högt valdeltagande, över 50%. Och i ljuset av det så läser jag i Moderaternas kommittémotion om konkurrenskraft att man går åt motsatt håll. Att man återigen vill privatisera SBAB, SAS och Telia. Och min uppfattning är att orsaken är ideologi. Det är helt enkelt ideologiska försäljningar. Och då undrar jag, när stödet för våra statliga bolag är starkt och det finns dåligt stöd för dessa privatiseringar, och det gäller för övrigt också kommunala bolag, varför fortsätter man att bedriva den politiken? Att sälja exempelvis ett bolag som SBAB, det är ekonomiskt ofördelaktigt. Både för alla svenskar som har bolån, eftersom att marknadens funktionssätt blir sämre och därmed så blir bolåneräntorna högre.
Men det är också ofördelaktigt för alla svenskar, för staten, eftersom att man blir av med vinstutdelningen från SBAB. I fallet Telia så är försäljningen i bästa fall ekonomiskt ofördelaktigt, men i värsta fall en säkerhetspolitisk risk. Försvarsmakten skrev, och det här pratade vi om i plenardebatten bara för ett halvår sedan, ett eventuellt avyttrande av svenska statens ägarandel, helt eller delvis, kan däremot få allvarliga konsekvenser för verksamheter som är av betydande svensk säkerhet. Den analys som gjordes 2008 påvisade omfattande risker med en försäljning av svenska statens ägarandel. När Moderaterna likväl föreslår en försäljning som kan få allvarliga konsekvenser, ja, då tänker jag som socialdemokrat att den brinnande privatiseringsiven har gått för långt. Talman, de statliga bolagen ska ses som en tillgång för hela folket. Och jag tycker att verksamhetsberättelsen som vi idag diskuterar visar att så är fallet. Vi socialdemokrater menar att de statliga bolagen bidrar till ett starkare samhälle och ett tryggare Sverige. Tack. Tack. På Mattias Tegnérs anförande hör Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, Lars Hjälmered, Moderaterna och Arman Teimouri, Liberalerna, begärt replik. Ordet går först till Mattias Bäckström Johansson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, Sverige står i en situation med en nationell effektbrist i analkande. Vi ser att behovet av el inom industrin, transportsektor, ökar till följd av planer för att nå fossilfrihet med elektrifiering. Att då samtidigt låta ett statligt bolag stänga ner två kärnkraftsreaktorer där möjligheten att driva dem vidare ser tämligen goda ut och visar på att det är med relativt små investeringar som det skulle kunna vara möjligt. Något som även uppgifter visat på som framkommit i media från dokument som Vattenfall har velat hemligstämpla. Och man kan tycka att det för Socialdemokraterna hade varit rimligt att just gå på en linje att driva dessa vidare som ett historiskt industrivänligt parti. Men så ser det ju tyvärr inte ut. Istället så vilar man sig mot regeringskollegan i Miljöpartiet vars företrädare istället jublar när Ringhals 2 lades ner och uttrycker som att det var en kul händelse. Man avstår från Socialdemokraternas sida att ens utreda förutsättningarna. Att finns det förutsättningar att driva vidare? Till vilken kostnad? Vilken påverkan har det på klimatet? Ja, det valde man också att säga nej till. Och då, fru talman, så är ju funderingen att varför har det för Socialdemokraterna blivit viktigare att stänga kärnkraften än att stå upp för en robust energipolitik för svensk industri och rädda klimatet? Tack. Tack. Mattias Tegnér, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman och tack ledamoten för frågan. Ja, men vi kan konstatera att vi är eniga om en sak. Socialdemokraterna är ett industrivänligt parti. Och det har vi alltid varit och det kommer vi fortsätta att vara. I det här fallet så är det ju inte så att det finns politiska beslut om att kärnkraften ska stänga. Utan istället så finns det en bred politisk överenskommelse som har försökt att skapa marknadsmässiga förutsättningar för att investera i olika energislag. Och i den här situationen så har det visat sig att det inte är möjligt att driva vidare de här två reaktorerna. För sanningen är ju att redan från början var det planerat att de skulle stängas 2025. Sedan har det visat sig att det finns ytterligare säkerhetsskäl för att överväga en tidigare stängning. Om man hade velat att driva vidare Ringhals 1 och 2, då hade det behövts avsevärda investeringar. Och det kunde inte bära sig för Vattenfall. Och därför har man fattat ett affärsmässigt beslut att stänga de två reaktorerna. Det är inte politiska beslut som man lätt kan dra slutsatsen av när man hör ledamoten, utan det är snarare så att det är affärsmässiga beslut i Vattenfall. Och jag skulle vilja ta möjligheten att ställa en fråga till ledamoten Bäckström Johansson. Och det lyder ungefär så här. Sverigedemokraterna har ju under lång tid varit väldigt tydliga påhejare av kärnkraften. Och kan det vara så att den ideologiska bindningen till kärnkraften har gjort att man inte vill stå bakom rationella beslut och gör felaktiga bedömningar eftersom att man så gärna vill att kärnkraften ska fortsätta vara kvar. Det visades ju bland annat i den debattartikel som
ledamoten själv skrev under att det fanns avsevärda fel kopplat till utvecklingen i Tyskland, som också forskare har påpekat. Tack, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det finns inga politiska beslut från regeringen eller liknande, sägs det. Men ändock, under föregående mandatperiod, så stod det att läsa i en av budgetpropositionen följande, citat. Regeringen avser att ta ett helhetsgrepp om det statliga bolaget Vattenfall och av styrningen av bolaget i syfte att göra det ledande i omställningen av energisystemet mot en högre andel förnybar energi. Vattenfalls planer på att förbereda för byggandet av ny kärnkraft avbryts, slutcitat. Hur kan man mena på att det inte skulle vara en politisk styrning av bolaget? Vad man vill från regeringens sida är ju alldeles uppenbart. Och givetvis så är det ju fullt rimligt att man kanske då också tagit hänsyn i det i planeringen framåt i tid. Och här så har det ju framkommit uppgifter om att det ser ut att vara möjligt att driva reaktorerna vidare med små investeringar för att då nå upp till de säkerhetskrav som ställs bortom 2020. Men det var inte Socialdemokraterna intresserade av att ta reda på vad det skulle kosta eller om det var möjligt, för det röstade man ju nej till redan då. Och vad gäller situationen i Tyskland så är det ju så att när vinden inte blåser, när solen inte är tillgänglig, vad är det för någonting som man producerar el med då? Ja, det är ju med kolkraft och med naturgas. Här så finns möjligheten från svenskt håll att kunna utöva en aktiv ägarstyrning mot Vattenfall, att driva de här reaktorerna vidare under sin tekniska livslängd för att kunna få bort kolkraft och annan fossilbaserad kraftproduktion på kontinenten som kan minska utsläppen av växthusgaser. Motsvarande lika mycket som den svenska bilkörningen ger upphov till årligen. Det om något är ju klimatpolitik på riktigt. Men varför är det så viktigt för Socialdemokraterna att någonstans prioritera nedstängning av kärnkraft framför just insatser för att ha ett robust kraftsystem till gagn för industrin eller att rädda klimatet? Tack. Tack så mycket, Mattias Tegnér, Socialdemokraternas slutreplik. Tack talman och tack ledamoten Bäckström Johansson för frågan. Ja, sanningen är ju att vi prioriterar inte en nedstängning utan det är en effekt av att kärnkraften är betydligt dyrare än exempelvis vindkraft. Och det kan vi också se när vi tittar oss runt om i världen. Titta på Frankrike som har stängt ner sitt generation 4-program. Titta på Finland som har börjat med nya kärnkraftverk. Jag tror man började bygga 2005 och man är fortfarande inte klara och man är på väg att bygga en av de dyraste anläggningarna i världen. Så sanningen är ju att det här är inte en politisk fråga utan det är en rent affärsmässig fråga. Det är ju inte så, som ledamoten säger, att man med enkla åtgärder kan fortsätta att driva Ringhals 1 och 2 vidare. Utan det är ju istället så, som Vattenfall säger, att det är omöjligt att driva reaktorerna vidare eftersom att man inte har investerat i dem under de senaste åren. Och det är ju också så att Ringhals 2 är ju faktiskt redan nedstängd. Vi har hört talas om rost, vi har hört talas om sprickor i fasaden och vi har en speciell säkerhetslösning. Slutligen. När det gäller Tyskland så skrev ju just ledamoten en debattartikel i Dagens Nyheter. Och där har forskaren Christian Azar skrivit att man faktiskt har fel. För det Sverigedemokraterna då argumenterade för det var att när man stängde ner kärnkraften så ökade utsläppen från kol. Och det då den här forskaren skriver är att ökningen av förnybart i Tyskland har varit så stor att den motsvarar den kombinerade minskningen av kol och kärnkraft. Uppskattningsvis har koldioxidutsläppen från elproduktionen minskat med knappt 30%. Så kort sagt, vi socialdemokrater är ett industrivänligt parti. Men vi är inte beredda att skattefinansiera kärnkraften, utan vi tycker att det är viktigare att satsa pengar på välfärden eller på polisen istället för att klamra sig fast i gammal smutsig teknik. Tack. Tack så mycket. Och då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, vi hade ju under föregående år en elkris i Skåne och i Stockholm där ju regeringen genom skatteförändringar på lokal elproduktion fick en allvarlig situation till att bli närmast akut, inte minst i södra Sverige. Där presenterar vi flera lösningar från bland annat Moderaternas sida. En annan del av detta för att ha en trygghet och för att kunna ha klimatnytta, det är att använda kärnkraft jämte olika former av förnybar energi.
Och där är verksamheten vid bland annat Ringhals kärnkraftverk väldigt, väldigt lönsamt efter förändringarna där skatterna på effektskatten är borta och reglerna för kärnavfallsfonden är förändrade. Vattenfall är ett statligt bolag. Jag tycker att det är rimligt att det finns en politisk uppfattning om vad man vill med företaget. För inte så länge sedan så var det en diskussion i riksdagen kring Vattenfall och brunkol. Den var lika legitim att ta den diskussionen. Ska det vara eller ska det inte vara? Ska man sälja? Ska det ligga i marken eller på andra sätt? Man kan tycka, är det rimligt att ta det som en riksdagsfråga? Ja, det förekommer att riksdagen fattar beslut, så som om ägardirektivet för Vattenfall. Det handlar också om att andra bolag kan ha detaljerade ägardirektiv. Så är fallet med Svenska Spel, där det ju står uttryckligen att man ska bedriva kasinoverksamhet och värdeautomatspel. Så det förekommer. Det finns tydliga skäl. Klimat, fossilfrihet, trygghet som talar för att fortsätta använda Ringhals 1 och 2 utifrån den lönsamhet som finns tydligt i verksamheten. Vattenfall och Ringhals har sin egen rapport. Det är riktigt att den har 3 år på nacken, men läser man rapporten så kan man se och de sammanfattar. Slutsatsen är att Ringhals 1 med låga investeringar klarar både 50 och 60 års driftstid. Och jag ställer mig frågan, varför väljer Socialdemokraterna att hellre avveckla kärnkraft än att trygga bra villkor för industrin och rädda klimatet? Tack så mycket, Mattias Tegnér, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, talman, och tack ledamoten Hjelmered för frågan. Det är riktigt att Sverige har haft en elkris och i vissa avseenden också har det. Det hade varit utmärkt att hitta åtgärder för det inom ramen för energiöverenskommelsen. Det som är problemet här, det är ju att Moderaterna kastar in frågan om kärnkraft som om att det skulle vara en av de möjliga lösningarna på det här problemet. Det är det ju inte. För sanningen är ju att Vattenfall har på affärsmässiga grunder beslutat att stänga Ringhals 2. Och detta beror just på god tillgång på billig vind- och vattenkraft. Vattenfall har i en debattartikel idag gått ut och sagt att det är omöjligt att driva vidare Ringhals 1 och 2. Eftersom att man inte har gjort några investeringar under de senaste åren. Nu har Moderaterna 11:45 eller 11:45 kommit fram till att man har ändrat fot i den här frågan. Och då måste man väl ändå acceptera att en rapport från 2016, den är nog inte relevant i det här fallet. Utan där vi befinner oss nu så är det inte möjligt att driva vidare Ringhals 1 och 2. För det är säkert så att den befintliga kärnkraften har en låg marginalkostnad. Men den har också byggts med stora subventioner för länge sedan. Ny kärnkraft däremot kräver 3, kanske 4 gånger högre elpris. Som jag nämnde så har ju Frankrike lagt ner sitt G4-program och den finska kärnkraften som nu byggs riskerar att bli en av världens dyraste byggnader i god konkurrens med Nya Karolinska sjukhuset. Och jag kan inte låta bli att reflektera över Moderaternas vilja att sprätta iväg pengar på rekorddyra byggnader med tveksam funktion. Det jag skulle vilja fråga ledamoten Hjelmered, det är ju, vill Moderaterna finansiera sin vurm för kärnkraften med dyrare elpriser eller med en skattesubvention till kärnkraften? Och i sådana fall, var ska pengarna tas ifrån? Tack så mycket, Lars Hjelmered, Moderaternas slutreplik. Tack så mycket. Svaret är nej på båda de frågorna som Mattias Tegnér ställer. Tittar vi på det så är kärnkraften en väldigt lönsam verksamhet. Det gäller egentligen alla 3 reaktorer i Sverige. Ringhals, om man tittar på den typen av uppgifter som har släppts från Ringhals AB och Vattenfall, är ju, vi pratar om miljardvinster som görs därifrån. Det är också konstigt att jämföra med ny kärnkraft. Det är ju erfarenhet från Finland naturligtvis att ha tagit en del tid. I Frankrike har man ju beslutat att bygga 6 nya reaktorer för att se vad det landar. Nu pratar vi om 2 befintliga reaktorer som potentiellt skulle kunna ge väldigt mycket elektricitet i en låg kostnad och med extremt låga miljöutsläpp. Och det är inte bara Moderaterna som säger det. Jag förstår att man inte imponeras alla av det, men då kan man ju titta på vad Vattenfall själva har sagt när man tittar på livscykelanalyser. Kärnkraft, de allra lägsta klimatutsläppen, alla kategorier i Sverige. Vi har rapporten som är från 2016 som behöver uppdateras men som ändå visar de typen av investeringsbehov och faktiskt möjligheter i det fallet för Ringhals 1. Vi har Konjunkturinstitutet som har pekat på att utsläppen med Ringhals 2 och 1 under en tid kan minska utsläppen med minst 8 miljoner ton.
Och så sent som idag så kom ju Konjunkturrådet med en rapport där man pekar just på riskerna med den här nedläggningen och som man uttrycker att det kan leda till kraftigt ökade utsläpp, och de anser att man tycker man ska göra en förnyad analys av det här stängningsbeslutet. Så litar man inte på Moderaterna så kan man lita på Vattenfall, man kan lita på Konjunkturinstitutet, man kan lita på Konjunkturrådet och en serie olika forskare. Sen finns det olika uppfattningar. Men det rimliga, om man menar allvar med en trygg elförsörjning, om man menar allvar med att vi har en klimatfråga att ta tag i detta, det vore ju att göra en förutsättningslös analys för detta. Och där borde ju egentligen socialdemokrater och moderater kunna enas. Titta förutsättningslöst vad det innebär att driva vidare Ringhals 1 och Ringhals 2. Antingen säger man ja till det, eller så landar det i att det för socialdemokraterna är viktigare att avveckla kärnkraft än att trygga elförsörjning och rädda klimatet. Tack så mycket. Tack för det. Mattias Tegnér, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack talman och tack ledamoten Hjälmered för frågan. Min fråga var alltså till ledamoten, vill man antingen finansiera kärnkraften med högre priser eller med en skattesubvention? Och enligt ledamoten så var svaret nej på båda frågorna. Slutsatsen av det måste ju vara att Vattenfalls ledning har ju tagit en felaktigt beslut. Att Lars Hjälmered sitter på någon kunskap som bolagsledningen inte har. För de har ju gjort ett övervägande och konstaterat att det inte är affärsmässigt att driva vidare Ringhals 1 och 2. Det måste ju vara slutsatsen. Om det inte är så att Hjälmered vill, att ledamoten vill finansiera satsningar på kärnkraften med antingen högre elpriser eller med en skattesubvention, då måste Vattenfalls ledning ha fel. Och jag tror inte att man har det. Och framförallt så tänker jag att om ledamoten Hjälmered har den typen av information så borde han ju redan för flera år sedan krävt att vi skulle byta ut ledningen för Vattenfall. Den hemliga rapporten som ledamoten också talar om, den vet vi att den fanns ju redan på bordet när Vattenfall bestämde sig för det här beslutet. Det fanns på bordet för ledningen. Och ändå fattade man beslutet att man skulle stänga Ringhals 1 och 2. Det man inte heller vill vara med och diskutera, det är ju det faktum att eftersom man inte har investerat i Ringhals 1 och 2 under de senaste åren, så går det inte att driva vidare de två reaktorerna. Slutligen, när vi då hänvisar till Konjunkturinstitutet, så säger ju också forskaren på Konjunkturinstitutet att hela analysen bygger på grova antaganden om energiförsörjningen i Tyskland, som är under kraftig förändring. Så min fråga är, eller mitt konstaterande är, att nu när energipolitiken har blivit så populistisk för Moderaterna så verkar det vara så att man istället för att bygga sin politik på riktiga analyser så bygger man det på enstaka debattartiklar. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Armand Timouri, Liberalerna. Varsågod. Fru talman. Jag ska börja med något positivt. Jag kan ju tycka så att socialdemokratiska politiker har haft en avgörande roll i att bygga upp det energisystem som länge tjänat oss väl. Men på senare tid är det som att socialdemokratin helt har tappat kompassen. Det är som att den moderna socialdemokratin tror att en trygg energiförsörjning är en självklarhet och att det går att fatta vilka beslut som helst utan att något händer. Oro för hur försörjningen av el kommer att se ut framöver påverkar den som funderar över att göra investeringar i Sverige. Det handlar inte bara om brist på effekt lokalt, även om den är allvarlig nog. Nej, det vi hör också från industrin är istället att man på allvar är orolig för att det kommer att finnas el i huvud taget när den behövs. Att stänga Ringhals 1 och 2 i förtid har konsekvenser. Det har samhällsekonomiska konsekvenser. Det gör elförsörjningen mindre robust och ökar risken för strömavbrott. Elproduktionen som kan styras stängs av. Den nya produktionen som byggs producerar när det blåser, men inte nödvändigtvis när den behövs. Anser ni socialdemokrater att det är positivt att svensk industri har tillgång på energi till ett konkurrenskraftigt pris? Eller har ni samma syn som era regeringskollegor att billig el, grunden i den svenska välfärden, är något som ska bekämpas? Tack. Tack så mycket. Mattias Tegnér, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack talman och tack ledamoten Timouri för frågan. Har socialdemokratin tappat kompassen? Svaret är nej.
Socialdemokratin har varit och kommer vara ett industrivänligt parti. Och det är också en konkurrensfördel att vi har konkurrenskraftiga priser på el. Det som jag däremot funderar på, det är om Liberalerna just i den här frågan har tappat sin traditionella kompass kopplat till möjligheter och förutsättningar för industri att verka och investera här i Sverige. För är det någonting som leder till oro för investeringar, då är det ju den kortsiktighet som historiskt har präglat delar av energipolitiken och som nu igen präglar svensk energipolitik. Är det någonting som riskerar att minska investeringarna i Sverige, så är det just den här kortsiktigheten. Att Moderaterna och Liberalerna, 5 i 12, när Vattenfall säger att det inte längre är möjligt att driva vidare Ringhals 1 och 2, ja, då kommer man på att man ska återöppna Ringhals 2 och man ska inte stänga Ringhals 1. När det inte längre är tekniskt möjligt. Vi ska komma ihåg att det är ju ändå ett kärnkraftverk med rost, med sprickor i fasaden, som faktiskt har speciella säkerhetsföreskrifter. Det är ju också så att Sverige är ett nettoexporterande land när det gäller el. Man tror ju inte alltid det när man hör den här debatten. 2019 var ett rekordår där vi producerade 26 nästan terawattimmar el som vi nettoexporterade. Vindkraften ökar med ungefär 1000% om man jämför med 2009. I grund och botten så är den svenska utvecklingen mycket positiv. Och det beror ju på att man har gett marknaden långsiktiga spelregler. Och då är min fråga till ledamoten. Varför värnar inte Liberalerna marknadsmässiga förutsättningar när det gäller el och mycket. Energi? Tack så mycket. Arman Timor, Liberalernas slutreplik. Varsågod. Fru talman, tack så mycket ledamoten Tegnér för ditt svar. Att Liberalerna kom 5 i 12 med frågan är väl något som absolut inte stämmer. Vi har drivit frågan om kärnkraft så länge någon kan minnas. Kärnkraften är en viktig del i att stärka svensk konkurrenskraft och på riktigt ta itu med klimatutmaningarna. Det som gör mig däremot lite orolig är när ledamoten Tegnér också säger att man tänker positivt, alltså att det är positivt för den svenska industrin. Svensk industri behöver ha energi när den behövs, där den behövs. Det tror jag att vi är överens om. Där har ju kärnkraften en viktig funktion. Att vi är nettoexportörer av el stämmer. Men vi behöver också ha elen när den behövs. Det är ungefär att dra samma slutsats som att det är brist på glass på stränderna i Skåne en varm sommardag, med att det kommer att komma glass en kall vinterdag i Luleå i november. Så kan man ju inte resonera. Elen måste finnas när den behövs och där den behövs. Och vi riksdagsledamöter har ett ansvar. Det är våra beslut som avgör om elkonsumenterna kommer att behöva vänja sig vid att anpassa sin elanvändning och i förlängningen sina liv efter vädret. För hushållen kanske det är möjligt att vänta med att duscha tills det finns varmvatten eller att köra tvättmaskinen en annan dag. Men för industrin är det förödande. Den här församlingen behöver ta sitt ansvar för svensk konkurrenskraft. En bra början att stoppa den vanvettiga stängningen av reaktorerna i Ringhals. Och då är min fråga igen till ledamoten Tegnér. Har ni samma syn som era regeringskollegor att billig energi, grunden i den svenska välfärden, är något som ska bekämpas? Tack. Tack. Mattias Renér, Socialdemokraternas slutreplik. Tack talman och tack ledamoten Tejmori för frågan. Svaret är nej. Billig energi ska inte bekämpas. Däremot så är det så att vi har ett stort överskott 11 av 12 månader här i Sverige. Och det finns andra, bättre sätt att åtgärda det faktum att vi inte har överskott 12 månader av 12. Det finns andra energislag som faktiskt har möjlighet att leverera energi när det behövs. Sanningen är också, det är inte så att regeringen har fattat beslut om en stängning av kärnkraften, utan det här är ett affärsmässigt beslut som har fattats av Vattenfall. Och det kan ju vara så att kärnkraften har en låg marginalkostnad när den byggdes för 40 år sedan. Men efter stora investeringar i kärnkraft med stora säkerhetsproblem, då kommer också kostnaderna öka. Och då kommer vi ändå tillbaka till den frågan där vi började. Vad vill Liberalerna prioritera? Är det dyrare elpriser till konsumenterna och till företag som man tänker sig, eftersom att man vill ha kvar och bygga ny kärnkraft? Eller ska pengarna tas från skattesubventioner?
En ytterligare fråga som vi inte har diskuterat här, men som jag tänker blir relevant i framtiden, det är att om man ska bygga ny kärnkraft som Liberalerna vill, ja, då måste man antingen sätta sig i knät med Kina eller med Ryssland. Två ganska osköna länder som jag inte är säker på att vi vill göra oss beroende av. Så att ska vi bygga kärnkraft så kommer vi ha andra säkerhetsmässiga problem. Men kort sagt så skulle jag vilja säga att det här är inte ett politiskt beslut. Beslutet är taget på affärsmässiga grunder. Och de som vill göra någonting annat måste vara tydliga. Vill ni ha högre energipriser eller vill ni skattesubventionera kärnkraften? Tack. Tack så mycket. Därmed var samtliga replikskiften avslutade. Och därmed aktionerar kammaren sitt sammanträde till klockan 16.00 för votering. Lämna lokalen. Ja, men där kan vi kasta. Eller är det något vi ska spara? Om det är den vi håller på med. Har du ropat upp mig? Får jag be samtliga ledamöter som inte tänker delta i debatten att skyndsamt lämna lokalen. Då drar jag igång. Kammaren återupptar nu sitt sammanträde. Och vi debatterar nu näringsutskottets betänkande 4, statliga företag. Och då går ordet till Lorentz Tovatt, Miljöpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tänkte börja här då med att läsa upp en del citat som rör det här, den här frågan om Ringhals. Så jag börjar läsa helt enkelt. Citat. Nu är elpriserna högre, men betydligt mer förnybar elproduktion har kommit in i systemet. Så det finns ingen plats för reaktorerna på marknaden. Det finns inga finansiella eller praktiska förutsättningar att driva dessa reaktorer vidare efter 2020, skriver Vattenfall på sin hemsida. Här kommer ett till citat då. Beslutet att stänga Ringhals 1 och 2 fem år tidigare än planerat fattades 2015 på rent affärsmässiga grunder, och den bedömningen gäller fortfarande, säger alltså Vattenfalls vd Magnus Hall i en intervju med Dagens Nyheter. Jag fortsätter. Vad som skett är en stor vindkraftsutbyggnad som accelererar in på 2020-talet. Sverige har idag ett elöverskott. Ringhals 1 och 2 får helt enkelt inte plats på marknaden på sikt, skriver Torbjörn Wahlborg, produktionschef på Vattenfall, i en artikel i Dagens Industri. Och i samma artikel fortsätter han. Självklart har Vattenfall gjort förnyade analyser av beslutet att stänga och ser inga förutsättningar för fortsatt drift bortom 2020. I en rimlig värld så borde detta ligga som en väldigt tydlig grund för hur man ska förhålla sig till bolags investeringsbeslut och deras beslut vad gäller att fortsätta producera någonting eller driva någonting. Men i den här kammaren så finns det en rad partier som vill tvinga Vattenfall att fortsätta driva de här två reaktorerna. Och det är alltså rakt emot företagets eget
liksom professionella beslut. Och det man då kan fråga sig själv, och det som den här debatten egentligen handlar om, är ju vad ska man ha för liksom principer när det gäller att styra de statliga bolagen. Jag trodde att vi var hyfsat överens i den här kammaren, åtminstone på någon typ av principiell nivå, om att man inte ska gå in och detaljreglera enskilda beslut. Det trodde jag, men så är det uppenbarligen inte. Och jag tycker att det är ganska konstigt, inte minst att det kommer från högerpartier, det här just att man ska fortsätta tvinga ett bolag att driva saker eller producera saker som bolaget själv inte vill. Det påminner ju mer om liksom en planekonomisk idé om hur man ska ta beslut i ett samhälle. Det här var en inledning som handlade lite om styrningen av statliga bolag. Och det är egentligen det den här debatten ska handla om. Men eftersom de flesta har så att säga kidnappat den för att prata energipolitik, så kan jag ändå, jag måste ändå säga några saker i den frågan generellt. Och det första och mest intressanta tycker jag är att Sverige nu har rekord i elexport. Nästan 26 terawattimmar export under 2019. Och det är, hör och häpna, motsvarar då 4 Ringhals-reaktorer. Så bara det som gick på export under 2019 motsvarar alltså 4 Ringhals-reaktorer. Ursäkta. Den här trenden då, med en ökad export som har skett under några år, det finns ingenting som tyder på att den kommer sluta. Tvärtom, de flesta prognoser visar på att vi kommer fortsatt ha en väldigt hög elexport och på så sätt bidra till att andra länder då minskar sina utsläpp. Sen måste man, ja, det här är lite invecklat och komplicerat, men man kan ju alltid på en teoretisk nivå diskutera om Sverige med hjälp av väldigt dyr teknik som betalas av skattebetalarna ska kunna fortsätta bidra till ännu mer elexport. Det är en teoretisk diskussion som man kan ha. Men då vill jag bara säga en sak, och det är att EU och EUs inre marknad är inte formulerad på det sättet. Det kommer komma till en punkt där staten inte kan gå in och subventionera ett visst kraftslag på så sätt som det skulle innebära att till exempel driva vidare Ringhals 1 och 2. I slutändan är det staten som är ansvarig för den kostnaden, och det innebär i slutändan ett statsstöd. Så man kan ha den här teoretiska diskussionen om att vi genom att tvinga bolag då ska kunna konkurrera ut annan kraftproduktion. Men det kommer till en punkt där den, eller ja, vi är redan där, att den diskussionen är egentligen helt ointressant faktiskt. Sen måste jag säga så här också. Att den här diskussionen som är så, alltså jag beundrar Lars Hjälmered till exempel när han står här och är så engagerad för klimatet. Och jag tycker det är härligt att det är så. Men det är verkligen så att det bara är selektivt när moderater är intresserade för klimatet. För om Hjälmered eller moderater i allmänhet hade varit intresserade av just det här med export och, eller klimat i allmänhet, då hade man ju stått på barrikaden för elcertifikatsystemet och att bygga ut det historiskt sett. Och historiskt sett har man ju varit en motståndare, kanske inte motståndare, men man har inte velat ha tillräckligt med höga ambitioner i elcertifikaten. Man hade fortsatt kämpa på för en högre koldioxidskatt. Nu lägger man en budget som innebär en mycket lägre koldioxidskatt, motsvarande utsläpp för ungefär ett kolkraftverk. Och när jag ändå är inne på kolkraftverk så är det intressant att konstatera då att Hjälmered är väldigt engagerad kring kolkraften i Tyskland och Polen, men har själv stått här inne och försvarat svensk kolkraftproduktion. Att Hjälmered med sin politik har försökt underblåsa att vi ska fortsätta elda kol i Sverige, samtidigt som han är så arg på Polen och Tyskland. Så det blir verkligen selektivt när man slår sig för bröstet om klimat på det här sättet. Så den enda gången egentligen som en moderat tar ordet klimat i sin mun, det är ju när det handlar om att värna de ekonomiska intressena inom kärnkraftssektorn. Eller
om man vill förneka klimatförändringarna, vilket andra moderater syftar till eller sysslar med. Bra. Jag tror jag fick med det mesta där. Och då återstår det att yrka på att riksdagen lägger regeringens skrivelse till handlingarna och avslår samtliga motionsyrkanden. Tack. Tack så mycket. På Lorentz Tovatts anförande har Lars Hjälmered, Moderaterna, och Arman Teimouri, Liberalerna, begärt replik. Ordet går först till Lars Hjälmered. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Låt oss först konstatera att under föregående mandatperiod med Miljöpartiet i regeringen så ökade alltså utsläppen av växthusgaser i Sverige. De minskade inte, de ökade. Kommer vi till energisektorn i Sverige så var det med de siffrorna jag tittade nyligen 45 gram för varje kilowattimme som producerades i Sverige. 441 i Tyskland, 645 i Polen. Och för oss så är det ju en fossilfri kombination av kärnkraft och olika former av förnybar energi. Och att det är mixen av detta som gör att vi har miljöfördelarna i det svenska el- och energisystemet. Små utsläpp i Sverige, en konkurrensfördel för den svenska industrin när man nyttjar elen som en insatsvara för att producera produkter som man sedan exporterar. Konjunkturinstitutet visar ju på att fortsatt drift av Ringhals 1 och 2 kan ge stora minskade undvikande utsläpp. Konjunkturrådet så sent som idag pekar på problem med nedläggning av Ringhals 1 och Ringhals 2. Som de uttrycker, det kan ge kraftigt ökade utsläpp och tycker man borde göra en snabb och oberoende analys av en fortsatt drift av detta. Miljöpartiet kan nu göra skillnad för klimatet. Jag har största respekt även om jag inte delar detta i synen på att man alltså vill nedärvt avveckla kärnkraft. Men om vi nu har den istället faktiskt nyttjar kärnkraften jämte andra klimatinsatser. För det vi pratar om med Ringhals 1 och 2 det är att i en mycket lönsam verksamhet kunna producera väldigt mycket elektricitet till en låg kostnad med extremt låga miljöutsläpp. Och där vi har Vattenfalls egen livscykelanalys som visar att alla utsläpp i Sverige är låga från elproduktion för att vi inte har till exempel kolkraft. Men där ju kärnkraft är det som är överlägset lägst. Nu verkar det inte bli så. Och då undrar jag, varför är det viktigare för Miljöpartiet att avveckla kärnkraften än att nyttja den här möjligheten för att göra något bra för klimatet? Tack. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Jag tackar Lars Hjälmered för att han ger mig möjlighet att stå här och prata om Miljöpartiets succépolitik för att minska kol i Europa. Miljöpartiet har ju varit drivande bakom The Swedish Proposal som är det som just nu håller på att göra att den europeiska kolen fullständigt kollapsar. Det var vi som drev igenom det i regeringen. Det var regeringen som åkte ner till Bryssel och drev igenom det i EU. Och nu ser vi frukten av det arbetet att i varje land förutom ett så kraschar nu den europeiska kolindustrin väldigt välbehövligt. Det är bland annat därför vi ser att utsläppen från Tysklands elproduktion har minskat med 30%. Drastiska nedgångar och det är tack vare Miljöpartiets politik. Det har funnits många andra som har drivit det också, men Miljöpartiet var först och drev det. Men Moderaterna och sin sida har ju varje gång det har funnits en möjlighet att skärpa upp EUs utsläppshandelssystem som är det viktigaste styrmedlet för att få bort kol. Då har Moderaterna röstat nej. Moderaterna har motarbetat det. Redan för 10 år sedan så drev Storbritannien ett radikalt förslag om att det som kallas för backloading, att man skulle ta bort utsläppsrätter och liknande. Det röstade Moderaterna nej till och har konsekvent följt den linjen i Bryssel. Men jag sa ju det i mitt anförande att den här diskussionen om hur mycket svensk el kan konkurrera ut i annan kraftproduktion i andra länder, den är intressant så tillvida att vi kommer fortsätta ha stort elexport från Sverige. Men den är också teoretisk. EU kommer stoppa oss förr eller senare om vi ger vissa förutsättningar för vissa företag. Men sen är det också en fråga om kostnader. Jag är villig att låta klimatpolitiken kosta, det tror jag att Lars Hjälmered är medveten om. Men vem ska betala, eller hur mycket ska det kosta för svenska skattebetalare? Eller har ni plan på att någon annan ska betala det här? Tack. Tack så mycket. Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket. Jag tycker, och det menar jag verkligen, att det är ett inspirerande engagemang som Lorentz Tovatt och Miljöpartiet har. Sen väcker jag en del frågor kring vad ger effekten. Vi tittar på så att säga, utfallet hela föregående period så ökar alltså utsläppen i Sverige och inte minskar det.
Så det handlar också om vad är det man konkret gör, vilken nytta ger det. Lönsamheten finns i den svenska kärnkraften. Driver man vid Forsmark, Oskarshamn och Ringhals så är det väldigt lönsam verksamhet. Det för oss handlar om, det är ju fossilfrihet. Alltså när jag tittade häromdagen så var ju över 90% av den svenska elproduktionen fossilfri. Medan ungefär 20% var det i Polen. Och våra system är sammanlänkade. Det finns begränsningar i överföring och sånt där. Men då dristar jag mig ändå till slutsatsen att menar man allvar med klimatet så kan ju svensk miljöbra elektricitet göra nytta här hemma. Men den kan också göra nytta i svenska produkter som exporteras och i elexport. Och då blir invändningen ibland att ja, men det produceras överskott på helår i Sverige och det är en historiskt stor elexport. Ja, det är ju jätteglädjande, men det hindrar ju inte att man faktiskt ska ta även den här möjligheten med Ringhals 1 och 2. Om man menar allvar med att det då kan ge väldigt mycket elektricitet som kan göra nytta här och på andra ställen. Och också att det är det kraftslag i den svenska elmixen som har de allra lägsta klimatutsläppen. Vi pratar alltså under 10 gram per kilowattimme när vi pratar om att i normalfallet när man producerar el i Tyskland, Polen, Danmark och andra länder är hundratals gram per kilowattimme. Ja, då tycker jag att det rimliga vore att vi förutsättningslöst säger låt oss då utreda förutsättningarna. Finns det möjligheter att dra nytta av Ringhals 1 och 2 under en tid till och göra något som är bra för Sverige och något som är bra för klimatet? Det vore den rimliga slutsatsen för ett klimatengagerat parti som Miljöpartiet om det nu inte är så att avvecklad kärnkraft är viktigare än klimatet. Tack. Tack så mycket, Lorentz Tovatt, Miljöpartiets slutreplik. Tack, fru talman. Tack, Lars Hjälmered. Det första som ska sägas är att Moderaterna har ju nu planerar nu att rösta för en motion där det står att Vattenfall ska driva vidare. Inte bara utredningsfrågan, utan det hoppas jag att Lars Hjälmered är medveten om vad han planerar att rösta ja till. Det vill säga ett tvingande krav att de ska driva vidare det. Ursäkta. Jag fick inte svar på egentligen någonting av det jag sa. Det första handlar ju om det här med ETS. Vi har ett system för att faktiskt påverka kolproduktion i Europa. Det valde alliansregeringen och moderater i Bryssel att motarbeta de skärpningarna som gjordes av det systemet, eller försökte göra av det systemet. Det fick jag ingen kommentar på. Man kan tolka det som ytterligare då den här selektiva inställningen som moderater har till klimat. Att klimat är minsann bara intressant när det handlar om vissa intressen som ska värnas så att säga. Sen så kan jag inte låta bli att också konstatera att vi fick ingen svar på den här kostnadsfrågan. Anledningen till att jag återkommer till den och anledningen till att den är viktig, det är att pengar har alltid ett alternativt användningsområde. Vi vet att det kommer kosta väldigt, väldigt mycket att reinvestera och investera i R1 och R2 om det nu skulle ske. De pengarna hade kunnat göra nytta annanstans. Och då vet vi ju att vinden och solen just nu håller på att rasa i pris. Och där finns en väldigt, väldigt spännande teknisk utveckling. Och det där tycker jag är tråkigt att inte Moderaterna ser den utvecklingen och den möjligheten som det innebär. Istället vill man fortsätta hålla det här under armarna. Det här som inte kommer hålla sig självt uppe på marknadsmässiga grunder. Utan det vill man då på olika sätt stötta upp. Och återigen då, vem ska betala? Ska det tas ut på skattesedeln eller ska det tas ut på elräkningen? Och hur mycket kommer det kosta? Det fick jag inte svar på. Tack så mycket för det. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Arman Teimouri, Liberalerna. Varsågod. Fru talman. Sveriges elsystem är ju helt integrerat med våra grannländer. Såväl elektriskt som ekonomiskt. Det nordisk-baltiska elsystemet har flaskhalsar, men det har inga nationsgränser. Miljöpartiet pratar ju gärna om utflöde av el. Likt statistiker med ett specialintresse för elhandel pratar man om att vi har nettoexport av el från Sverige. Och det är visserligen sant ur ett handelsbalansperspektiv, men ur ett elsystemsperspektiv har det ju inte större relevans än att Norrbotten har en enorm elexport eller att Östhammars kommun, där Forsmark ligger, har det också. Nettoexporten från Sverige anförs ju till och med som ett argument för att det skulle vara oproblematiskt att stänga ner stora mängder reglerbar fossilfri elproduktion.
Och när vi tittar på det nordisk-baltiska systemet, hela systemet, så ser det ju nämligen annorlunda ut. Förra året kom 17 terawattimmar från kolkraft och 19 terawattimmar importerades. Och av importen så är en betydande del rysk gas. Och vi vet ju att, som tidigare, att det finns ju två stora problem med rysk gas. Det ena att det är ryskt och att det andra att det är gas. Att stänga ner Ringhals 2 förvärrar bristen på reglerbar fossilfri elproduktion i Norden och Europa. Utsläppen av klimatgaser ökar markant. Och det här vet ju givetvis Miljöpartiet. Och är det därför viktigare för Miljöpartiet att stänga ner reaktorer än att hantera klimatkrisen? Tack. Tack. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Det finns två problem med ryskt uran. Det ena är att det är ryskt och det andra är att det är uran. Det här har vi sagt från Miljöpartiets sida varje gång Liberalerna fortsätter med den här retoriken. Men det är som att det inte går in. Man tror fortfarande att uranet bara liksom kommer någonstans ifrån. Att det liksom kommer från ingenstans och bara kommer till kärnkraftverket och sen så att det bara är en solskenshistoria. Sanningen är ju att att uran bryts någonstans och att Sverige är beroende av de länderna som importerar det från, bland annat Ryssland. En stor del av det uranet som används i svenska kärnkraftverk kommer från Ryssland. Det är en säkerhetsfråga egentligen. Alltså det ska man vara ärlig med. Uranet är en sak. Vilka som bygger kärnkraft. Jag har fått bilden att Liberalerna vill bygga ny kärnkraft till och med. Vilka är det idag som bygger kärnkraft? Det är Ryssland. Och det är Kina. Eller statliga bolag från de här två länderna. Vill vi att viktig elinfrastruktur ska vara beroende av Ryssland eller Kina? Jag tror inte att Liberalerna vill det. Men jag är inte säker på att Liberalerna har förstått den kopplingen när det handlar om energioberoende. Alltså en viktig drivkraft för mig i mitt arbete är att Sverige ska vara energioberoende. Det innebär att elmarknaden ska vara decentraliserad, demokratiserad. Fler ska kunna ha makt över sin egen elproduktion. Mer solceller på taket, fler andelsägda vindkraftsparker och så vidare. Men sen så måste jag också bara skicka tillbaka en viktig fråga till Arman Teimouri. Och det är att den här Ringhals 2 då, som nu har stängt, där har vi ju då en bottenplåt i reaktorsinslutningen som helt enkelt är trasig. Utöver det så finns det enorma investeringsbehov för att man ska klara säkerhetskraven. Hur mycket ska det kosta det här? Och vill Liberalerna helt enkelt bara köra på med de här kraven utan att tänka på säkerhetsmässiga konsekvenser? Tack, tack. Arman Teimouri, Liberalerna, varsågod. Fru talman, tack så mycket för svaret, Lorentz Tovatt. Ja, vi kan väl börja med att säga så att vi fick ta del av en rapport i Dagens Industri här innan jul som påvisade också att det var inte de astronomiska summorna som Vattenfall har refererat till tidigare. Utan tvärtom så ligger det inom linje att man skulle faktiskt kunna driva dem vidare ända till 2036, om jag inte missminner mig. Sen är det så också att vi ska ju ha, klimatet har ju inga gränser, och det är det som jag blir lite förvånad över hur Miljöpartiet resonerar. Vi behöver ju den fossilfria energin som vi producerar här, även om vi är nettoexportörer som är jättebra, då ska det ju faktiskt se till att göra att vi ser till att kolkraften stängs ner i norra Europa, att vi ser till att det blir ett drägligare klimatliv också i övriga Europa. Och norra Europa har ju fantastiska förutsättningar för hållbar energiproduktion. Här finns vattenkraften, här finns goda förutsättningar för vindkraft i stor skala, och här finns också ett gediget kärnkraftskunnande. Och det är ju inte rimligt att vi med våra goda förutsättningar ska vara beroende av kolkraft och import av fossilful el. Vi är uppe borde istället bidra genom att ta ett större ansvar för energiintensiv verksamhet. Vi måste rimligen också kunna hjälpa andra länder på kontinenten att avveckla de fossila bränslena genom att exportera el till dem när de behöver det. Det tycker jag att är ett ansvarstagande klimatpolitik. Och då är min fråga fortfarande till ledamoten, att är det inte viktigare för Miljöpartiet att stänga ner reaktorerna än att hantera klimatkrisen? Tack. Tack. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Slutreplik. Tack, fru talman. Tack, Arman Teimouri, för replikskiftet. Mycket av det som frågades här nu hade svar i mitt anförande. Men kan jag bara säga några saker. För det första så stämmer det inte att vi är beroende av ful el. Sverige är en gigantisk nettoexportör av el. I teorin så kan vi i enstaka timmar på året vara beroende av att importera.
det sker nästan uteslutande från Norge. Norge har förnybar kraftproduktion. Alltså det här är någonting som vi måste komma vidare från den sandlådediskussionen. Alltså vi måste kunna lyfta oss längre fram i det här. Sen vad gäller det här med kostnader. Man kan välja att lita på anonyma läckor i tidningar. Eller så kan man liksom lyssna på de professionella bedömningar som görs av bolag som driver kraftproduktion. Jag läste upp jättemånga citat i mitt anförande. Jag kanske skulle kunna fortsätta läsa citat från andra personer inom Vattenfall som uttalat sig. Men sen så måste jag bara runda av här med att nästan gå tillbaka till grunden här lite. Alltså jag känner ju Arman Teimouri som en marknadstillvänd man i grund och botten. Som ändå tror på idén om fri konkurrenskraft och att företag ska få agera fritt på en marknad. Ibland så landar jag i att inte tro på den idén. Och det beror på från fall till fall så att säga. Men det är någonting med Liberalerna att man har det som utgångspunkt med det mesta men inte med kärnkraft. Alltså det är så uppenbart att kärnkraften inte har en framtid marknadsmässigt. Och då vill Liberalerna gå in med statliga subventioner. Det var precis det som Sabuni tolkade kongressens beslut. Att vi ska gå in med statliga subventioner till ett visst kraftslag. Det är verkligen märkligt att Liberalerna kan landa i en sån slutsats helt enkelt. Tack. Tack så mycket, och därmed var replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är John Widegren, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Kärnkraften är avgörande för näringslivets konkurrenskraft och central för klimatomställningen. När riksdagen kommer att rösta om Ringhals reaktor 1 och 2 är det ett beslut som kommer få mycket stor påverkan på Sverige. Faktum är att omröstningen om Ringhals framtid är en av de viktigaste klimatfrågorna på länge. Konjunkturinstitutet har studerat stängningen av Ringhals 2 reaktorer och hur de påverkar utsläppen. Enligt deras slutsatser leder en stängning till att utsläppen kan öka med 8 miljoner ton koldioxid. 8 miljoner ton koldioxid är 15% av Sveriges totala utsläpp under ett år. Det måste vara länge sedan riksdagen fattade ett sådant enskilt beslut med så stor påverkan på klimatet. För den som säger sig värna om klimatet borde det vara ett ganska enkelt beslut. Sverige har EU:s renaste elproduktion idag. Det beror på en bra mix av vind, vatten och kärnkraft. Tillsammans bidrar de till att Sveriges el är i princip koldioxidfri. Bara Norge med sin vattenkraft har renare elproduktion i hela världen. Det är något vi borde vara stolta över och värna. Sveriges unika energimix har gett oss en stabil elproduktion med låga priser och låga utsläpp. Det har gynnat såväl industrins konkurrenskraft som hushållens plånböcker och klimatet. I Moderaternas värld finns det ingen konflikt mellan vind, vatten och kärnkraft. Det finns ingen anledning att lägga ner fullt fungerande kärnkraft. Därför vill Moderaterna ge Vattenfall i uppdrag att fortsätta driva Ringhals 1 och 2 vidare. Utsläppen ökar med 8 miljoner ton om Ringhals 1 och 2 stänger ner. 8 miljoner ton är 4 gånger så mycket som den rödgröna regeringen minskade utsläppen med sedan den tillträdde 2014. Fru talman! Frågan om Ringhals 1 och 2 handlar inte bara om utsläppen ökar här och nu. Det handlar också om Sveriges möjligheter att ställa om samhället i grön riktning på lite längre sikt. För att Sverige ska nå målet om netto nollutsläpp senast år 2045 kommer behovet av el att öka med åtminstone 60%, säger experterna. Elen behövs för att ersätta fossila bränslen, framförallt inom transportsektorn och industrin, som tillsammans står för 2/3 av Sveriges totala utsläpp. Elektrifieringen av transportsektorn förväntas öka behovet av el med omkring 25% till år 2045. Inom industrin förväntas behovet av el bli ännu större när nya utsläppssnåla teknik ska användas. Ståltillverkaren SSAB håller på att utveckla en teknik för att tillverka stål utan kol och istället använda vätgas. Blir den metoden verklighet skulle företagets utsläpp minska med 90%, men det skulle samtidigt kräva 10% av Sveriges befintliga elanvändning. Men om den här omställningen där Sverige går från fossila bränslen till el ska spela roll för klimatet måste elen vara ren. För att garantera det behöver vi el från så många fossilfria källor som möjligt.
Därför behöver Sverige behålla kärnkraften som tillsammans med vattenkraften står för omkring 80% av Sveriges fossilfria elproduktion. Detta innebär inte att vindkraft och kanske också solkraft behövs i framtiden. Jag tror även att skogen kommer att spela en viktig roll i framtiden. Moderaterna välkomnar utbyggnaden av vindkraften, men i takt med att vindkraften ökar också behovet av kärnkraft, alltså en reglerkraft. Men kärnkraften och vattenkraften är de enda reglerbara energislagen och behövs för att komplettera väderberoende kraftslag. Det blåser inte varje dag, och när det inte blåser i Sverige så är det också i många av våra grannländer som det inte blåser. Fru talman, det finns få goda argument för att stänga ner Ringhals 1 och 2. När ägaren Vattenfall fattade beslutet om att stänga ned reaktorerna såg förutsättningarna radikalt annorlunda ut. Effektskatten, en straffskatt på kärnkraftsel, fanns fortfarande på plats och medförde att kostnaden för kärnkraftsel var betydligt högre idag än när den är avskaffad. Vattenfall har själva sagt att företaget förmodligen hade fattat ett annat beslut om effektskatten redan då varit avskaffad. Då hade reaktorerna inte stängts ned. Det är hög tid att ompröva beslutet om att stänga ner Ringhals 1 och 2. Moderaterna vill att Vattenfall får ett uppdrag att om möjligt driva vidare Ringhals 1 och 2. Praktiskt bör Vattenfall då göra en snabb analys av teknik, säkerhet och ekonomi för att driva vidare Ringhals 1 och respektive Ringhals 2. Regeringen, framförallt Miljöpartiet, slår sig ofta för bröstet när det kommer till klimatpolitiken. Nu finns det stor chans för regeringen att visa att engagemanget för klimatet inte stannar vid ord. Genom att ställa sig bakom en fortsatt drift av reaktorerna har regeringen möjlighet att göra stor nytta för klimatet. Regeringen kan visa att omsorgen om att minska utsläppen är viktigare än att försvara en gammal ideologisk motstånd mot kärnkraften. Avslutningsvis, fru talman. Den som menar med allvar med att trygga näringslivets konkurrenskraft och bidra till klimatomställningen röstar för reservation 13. Bifall till den reservationen, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till Rickard Nordin, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Den här debatten handlar ju i grunden om de statliga bolagen. Inte om planekonomiskt producerad kärnkraft. Men för att då reda ut några av de missuppfattningar och begrepp som har varit i den här debatten så tänker jag ta tillfället i akt. Därför att långsiktiga villkor och förutsägbara spelregler, det är någonting som vartenda företag, statligt som väl som privat, lyfter fram när man talar med dem. Det är kanske den viktigaste punkten på nästan alla företags agenda. Det vill vissa partier nu rasera. Att minska den politiska risken, det är bland det viktigaste den här kammaren kan göra för företagets klimatet i Sverige. Nära nog hälften av den här kammaren vill nu bryta mot det. Det vore ett monumentalt slag mot viljan att investera i Sverige, tryggheten att investera i Sverige, kostnaden att investera i Sverige. Och det, om något, kommer slå inte bara på elpriser utan på andra konsumentpriser och framförallt på klimatomställningen. Vi har alltså borgerliga partier i den här kammaren som de facto vill återreglera elmarknaden. För det är det man säger. Man vill besluta om enskilda kraftverk som ägs både statligt och privat. För det man gärna glömmer att nämna är att 30% av Ringhals ägs av ett privat börsnoterat företag i form av Juniper som i sin tur dessutom ägs av Fortum. Riksdagen ska också uppenbarligen besluta om vilka elavtal, särskilt då PPA:er, det vill säga elavtal mellan olika företag och privata köpare, som ska erbjudas. Det hörde vi tidigare från Moderaterna. Och den kompass som Liberalerna efterlyst i debatten med Socialdemokraterna, den undrar jag om inte de själva har tappat. För jag trodde inte att borgerliga partier skulle vara för att vi i riksdagen med politiska beslut ska peka ut vad som får vara kvar och vad som ska få stängas ner. Det här är otroligt omfattande ingrepp i marknaden. Alltså alla investeringsbeslut de senaste åren, sedan 2015, har ju tagits på grund av att man vet att de här reaktorerna kommer stänga ner. Vi hade inte haft den här utvecklingen som vi har sett sedan dess. Att då rulla tillbaka det beslutet med politiska medel, det är ett otroligt omfattande ingrepp i marknaden. Det är dessutom antagligen inte ens görligt, rent lagtekniskt. Men om man nu verkligen då tänker vad som faktiskt har hänt,
så har vi haft en enorm utveckling. Vi bygger mycket, mycket mer ny elproduktion än vad som stängs ner. Och det görs på beslutet av att stänga de här reaktorerna. Och jag trodde verkligen inte att jag skulle behöva förklara grundläggande företagsekonomi, grundläggande samhällsekonomi för borgerliga partier. För när KI pratar om stora utsläppsminskningar så är det visserligen sant. Men det KI inte bedömer är vad som har hänt om Vattenfall inte stängde reaktorerna. Det här sker ju inte i ett vakuum. Utan det som har hänt är att vi har fått otroligt mycket ny kraft så att vi minskar utsläppen ännu mer än om kraftverken hade varit kvar. Det glömmer vissa partier att berätta. Och vissa partier glömmer också att berätta när de säger att det är en låg kostnad. Är att det är billigare att producera andra kilowattimmar med andra kraftslag som tränger ut precis lika mycket kolkraft någon annanstans. Det om något är ju effektiv klimatpolitik. Att låta kraftverk som byggs på marknadsmässiga villkor, för det sker faktiskt nu i Sverige, vara de som konkurrerar ut kolkraft i Tyskland, Polen, Baltikum, Finland och Danmark. Det är på riktigt effektiv klimatpolitik. Vi kan få mer utsläppsminskningar per krona än med det som läggs fram med att behålla Ringhals 1 och 2. Och man ska också komma ihåg att Ringhals 2 är trasig. Den har en spricka och rost i bottenplattan. Och för att citera då Mats Ladeborn från Vattenfall. För det första, det finns ingen möjlighet att räkna hem detta. Och när vi gjorde den förra reparationen så stod anläggningen still i 2 år. Det här är ingen quick fix. Alltså det här är ju som en bil som har fått 2 år i besiktningen. De är trasiga. Det är gammalt. De här är byggda på 70-talet. De har fått en liten respit att köra vidare en stund till. I Ringhals 2s fall till 2019, som redan har passerat. Och i Ringhals 1s fall till 2020. Sen behöver de stängas, för de klarar inte kraven. Det är helt enkelt för dyrt att reparera. Det här är grundläggande företagsekonomi. De må vara lönsamma idag, men de är det inte imorgon när man tagit investeringen. Jag trodde verkligen inte att jag skulle behöva förklara det här. Och kärnkraften behövs för mer vindkraft, hörde vi precis. Nej, det stämmer ju inte. Alltså, kärnkraften är stabil, men den är inte planerbar. Det är däremot vattenkraften. Och vi hörde ju citeras från Konjunkturrådets rapport som precis släpptes. Där säger man ju just det. Att investeringar i kärnkraft är inte lönsamt, för att det passar inte ihop med den produktionsmix vi ser framöver. Och slutligen, det ingrepp som Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna och Sverigedemokraterna nu vill göra, det bryter mot den avreglerade elmarknaden. Det bryter också mot EU:s statsstödsregler. Därför att du får inte ge stöd till enskilda företag på det här sättet. Det bryter mot tankarna om en sund marknad. Det bryter ju också dessutom mot deras egen budget. För att då behöver man ju i bästa fall minska avkastningskravet på Vattenfall. Och det är det ingen som har tagit höjd för. Det är åtskilliga miljarder som krävs för att genomföra de här grejerna. Plus att man ska tvinga ett privat företag att göra samma sak. Jag hade verkligen högre tankar om de här partierna. Ansvar, ordning och reda i statens finanser och en trygg och sund marknad. Det trodde jag var ledord. Det är det fortfarande för Centerpartiet. Och om man dessutom säger att Vattenfall och Juniper då ljuger om att det här vore lönsamt. För det står ju och sägs i kammaren här att ja, men det här är lönsamma investeringar. Det är en spottstyver. Då är det för det första ett fall för Finansinspektionen. För då har man ju vilselett marknaden. Jag har inte sett någon sådan anmälan till Finansinspektionen. Jag har inte sett att Finansinspektionen har startat en egen granskning. Och jag har inte sett en enda köpare stå i kö för att köpa de här kraftverken. För om de vore så fruktansvärt lönsamma, som Ulf Kristersson sa i en agendadebatt, då borde ju köparna stå i kö. Det är ju miljardpengar. Alltså jag är lite förvånad över att inget parti har tagit chansen att köpa det då. Om det nu är ett så enkelt och snabbt klipp. Kristdemokraterna avslutade sin generella diskussion eller anförande med att säga de bolag staten äger ska inte konkurrera med privata verksamheter. En väldigt klok inställning. Då borde man ju rimligtvis sälja Vattenfall. Eller åtminstone inte miljardsubventionera vissa kraftverk. Och när Liberalerna pratar om samhällsekonomi så undrar jag, varför är det just kärnkraftverken då man ska satsa på?
Alltså det allra bästa i så fall vore ju att se till att Vattenfall bygger en turbin på det värmeverk man planerar i Uppsala, där vi har en effektbrist lokalt. Det om något vore samhällsekonomiskt lönsamt. Men det föreslår man inte. Det är just kärnkraften, där du antagligen har sämre samhällsekonomi på att driva vidare, som föreslås. Så logiken som Ringhalsvännerna anför, den brister. Det håller inte ihop. Det här är ett politiskt spel som inte är förankrat i verkligheten. Man vill göra saker som inte är tekniskt, ekonomiskt eller lagligt möjligt. Tack så mycket, fru talman. Tack. På Rickard Nordins anförande har Lars Hjälmered, Moderaterna, begärt replik. Ordet går först till Lars Hjälmered. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Staten äger ju helt och delvis ett antal tiotals bolag. Och det är per definition så att man politiskt tycker till om de här. Det kan handla om SBAB, det kan handla om Orio, det kan handla om SAS, det kan handla om Svenska Spel och en hel del annat. Jag tycker det är fullt rimligt och fullt legitimt. Centerpartiet har ju tidigare i detalj haft synpunkter på hur Vattenfall har lagt upp sin callcenterverksamhet till exempel och vilka orter den ska finnas och inte. Jag tycker det är fullt rimligt att ditt parti ska kunna ha den typen av åsikter. Sen kommer vi till frågan om Ringhals. För mig och för oss så handlar det just om fossilfriheten, kombinationen av kärnkraften med olika former av ny och förnybar energi. Och jag tycker att det finns många skäl som talar för att faktiskt överväga en fortsatt drift av Ringhals 1 och 2. Klimat, fossilfrihet, trygghet. Det kan ge mycket elektricitet under stora delar av året. Och vi vet från Vattenfalls egna livscykelanalyser att det är det kraftslag i Sverige som har de lägsta klimatutsläppen. Då tycker jag att det är rimligt att man tittar vidare på möjligheterna att faktiskt kunna driva vidare en eller båda av reaktorerna. Och det vore en rimlig effekt av om riksdagen nu landar i att ge Vattenfall det här uppdraget. Och det är inte bara vi som säger det. Vattenfall hade då en egen analys 2016 när in på 2017 för Ringhals 1. När man tittar på och konstaterar att det inte krävdes jättestora investeringar för en fortsatt drift. Det finns andra experter i konjunkturinstitut, konjunkturråd och en del annat. För jag tycker att om vi ska ta fasta på detta med klimatfrågan och allvaret, ja då tycker jag att det här är en väg om man menar allvar med klimatfrågan som man faktiskt borde utröna. För det kan väl inte, Rickard Nordin, vara så att det är för dig och Centerpartiet viktigare att avveckla kärnkraften än att rädda klimatet. Tack. Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Vi tycker såklart till om de grundläggande övergripande riktlinjer från statliga bolagen. Men att gå in och peka ut att Vattenfall ska driva vidare vissa reaktorer som dessutom redan är nedlagda. Det är ju lite som att vi då ska styra Svenska Spel att införa nya rätt på styrtipset med utdelning. Det är ju helt orimlig detaljstyrning. Och varför är det då i så fall just de här kärnkraftverken som ska drivas vidare? Varför inte gå in i Uppsala och styra där vi har en effektbrist och har haft dessutom länge? Det som är problemet med den här argumentationen är ju förutom det att man bryter mot den avreglerade elmarknaden. Att det hänger ju inte ihop. Det finns alternativa lösningar som är billigare när det kommer till klimatfrågan. Det finns ju lösningar på i princip alla de här sakerna som Moderaterna lyfter. Men det är just kärnkraften och just de här reaktorerna som är intressanta. Det här är en detaljstyrning som inte hör hemma i den här kammaren. Det är en detaljstyrning som inte är rimlig att fatta politiska beslut om. Det görs utav Vattenfalls styrelse. Om det nu vore så lönsamt så skulle det vara ett brott mot då börsregler bland annat. För både Vattenfall och Uniper har ju sagt att man har uppdaterat beräkningar och det är inte lönsamt att göra detta. Det vore ju i så fall en lögn. Jag föreslår att Lars Hjälmered då anmäler dem till Finansinspektionen om man på riktigt tror det här och driver ett case där. Men uppenbarligen så har ju ingen gjort detta. Ingen annan än Moderaterna och Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna och Liberalerna tror jag att det är så här. För att annars hade man ju antingen lagt ett bud på reaktorerna, för de får ju drivas vidare. Det finns inga från staten som säger att man inte får driva de här reaktorerna vidare. Men man har lagt ner dem på marknadsmässiga villkor. Därför att annan kraft är mer lönsam. Och om man på riktigt då vill driva en klimatpolitik, då gör man ju det på effektivast möjliga sätt. Det som Moderaterna brukar stå i kammaren och säga. Vi ska ha en klimatpolitik som är så effektiv som möjligt för att minska utsläppen så mycket som möjligt. Och då är inte det här lösningen. Tack så mycket. Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod.
Ja, det är ju inte bara jag och Moderaterna som har pratat om vad som är lönsamt och inte, utan jag har ju själv läst den här tidigare hemligstämplade rapporten från Vattenfall och Ringhals när man har tittat på reaktor 1 och vilka investeringar som har gjorts egentligen ända som man började bygga reaktorn i början på 70-talet och hela vägen framåt. Och det finns andra experter efterhand. Och jag tycker just kombinationen av försörjningstrygghet och klimat talar för att den här typen av uppdrag bör ges till Vattenfall. För att det kan ge väldigt mycket elektricitet till en låg kostnad och till låga utsläpp. Tittar vi på prisnivån nu, den borttagna effektskatten, ändrar reglerna för kärnavfallsfonden, så är befintlig kärnkraft en väldigt lönsam verksamhet. Och det tror jag faktiskt det skulle kunna vara efterhand. Rickard Norlin lyfter också att man kan göra andra åtgärder. Jag delar det. Jag tror vi behöver ta mer en diskussion kring vilken marknadsmodell ska vi ha framåt i Sverige. Hur ska elnätsregleringen se ut? Hur kan vi jobba med energieffektivisering? Hur kan vi säkra lokal elproduktion så att det som regeringen gjorde med Centerpartiet och Liberalerna som satte en elkris i Skåne och Stockholm inte händer igen? Men för mig är det inget motsatsförhållande mellan den diskussionen där vi kan tycka olika i delar och kärnkraft. Utan vi behöver helheten om vi menar allvar med försörjningstryggheten och klimatfrågan. Och sen kommer vi, fru talman, till frågan om styrningen av de statliga bolagen. Centerpartiet har ju tidigare haft synpunkter på Inlandsinnovation, var de har investerat, till vilket uppdrag och senare Saminvest. Det har varit en politisk diskussion rent allmänt om Svenska Spel, där det uttryckligen i deras ägardirektiv står att man ska bedriva kasinoverksamhet och spel på värdeautomater. Centerpartiet har haft synpunkter på callcenterverksamhet inom Vattenfall, och det finns en del andra exempel. Jag tycker det är fullt rimligt och legitimt att kunna ha den typen av uppfattning om just statligt ägda företag. Och för mig landar det ändå i att vi bör titta på detta för att kunna säkra trygghet och klimatfrågan. Och det borde vara en rimlig centerståndpunkt också. Tack så mycket, Rickard Nordin, Centerpartiet. Slutreplik. Tack så mycket, fru talman. I fallet Svenska Spel och värdeautomater och kasinon så är det ju också för att man agerar på en monopolmarknad. Ja, det är ju lite sorgligt att behöva upplysa Lars Hjelmered om att Vattenfall verkar på en avreglerad marknad. Och Juniper dessutom, som äger 30% av Ringhals. Man vill alltså från Moderaterna tvinga ett privat börsnoterat företag att göra vissa investeringar. Det är anmärkningsvärt och lirar inte så bra med generell moderat politik i övrigt, vad jag vet. Men det verkar ju som att det finns en ohelig allians mellan Vänsterpartiet och Moderaterna i allt fler frågor. Så att planekonomi kanske är någonting som vi ser i korten framöver. Det intressanta är att du kan ju få mycket el såklart och till en viss kostnad, oklart hur mycket, med att driva vidare de här sakerna från kärnkraftverken i Ringhals. Men du kan få mer el till en lägre kostnad med att göra annat. Det är effektivitet och att värna skattebetalarnas pengar och hushållens pengar. För det är ju de som i slutändan får betala elpriset. Och det är väl det som är den stora frågan i Moderaternas argumentation. Vem betalar? Man har inte tagit höjd i den egna budgeten. För det kommer kräva stora investeringar från Vattenfall. Det krävs ju antingen att man sänker avkastningskraven eller att man räknar hem det där på något annat sätt. Via statliga subventioner eller annat. Som gissningsvis dessutom är oförenliga med EUs statsstödsregler. Så det är helt enkelt olagligt att göra på det sättet. Det har man inte tagit hänsyn till i Moderaternas budget. Och vill då verkligen Moderaterna lämna den avreglerade elmarknaden? För det är ju de facto det man föreslår. Man föreslår att privata företag ska tvingas göra investeringar i enskilda kraftverk. Och det är helt orimligt. Det får stora konsekvenser för investeringsklimatet i Sverige. Det får stora konsekvenser för företagsklimatet i Sverige. Där man inte kan lita på att politiken håller sig till spelreglerna. Till de grundläggande spelreglerna om marknaden. Och där skiljer sig uppenbarligen Centerpartiet och Moderaterna åt. För Centerpartiet värnar en marknad. En marknad där man kan investera och veta vad det är som gäller. Oavsett om man är ett privat eller statligt bolag. Tack så mycket. Tack så mycket. Därmed var replikskiftet avslutat. Och ordet går till Rebecka Lehmann, Miljöpartiet, för anförande på max 4 minuter. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker att det är intressant att sitta i den här kammaren och höra politiker från nästan alla olika håll nästan ursäkta sig för sina politiska åsikter och bara säga att det här är ett resultat av marknaden. Jag tycker vi ska stå upp för våra politiska åsikter och jag tycker att de har en viktig roll. Jag slås av hur nyliberalismen har satt klona i den här kammaren. Lyssna på en debatt som inte är mitt eget ämnesområde är också väldigt utbildande och jag slås över likheterna som finns till skogspolitiken.
Och det tycker jag, fru talman, är en bra övergång till det som mitt anförande ska handla om, nämligen Sveaskog. Fru talman, idag så pratar vi om statliga bolag och hur de styrs. Många politiker och företrädare från bolagen menar att vinster är det allra viktigaste. Och att det därför ska vara överordnad uppgift för våra statliga bolag att leverera vinst till statens budget. Detta motiveras ibland med att vi sen ska kunna investera i ett bra samhälle. Men frågan är till vilket pris vi gör det här. Fru talman, att mena att vi ska göra någonting bra för miljön samtidigt som vi låter Sveaskog skövla våra sista naturskogar är som att låta avverka en hel skog för att bygga en fågelholk. 0,19% av vår statsbudget går till naturvårdsåtgärder. Om syftet skulle vara att gynna fåglarna i den här skogen så borde det helt enkelt inte skövla skogen från första början. Det är otroligt icke-samhällsekonomiskt. Men syftet idag med Sveaskog är inte att gynna naturen och det finns inte ett ord som är besläktat med miljövård i Sveaskogs bolagsordning. Men det går att ändra. Fru talman, vi lever nu i en klimatkris och i en artkris där vi förlorar arter i en rasande takt. Forskare tror att cirka 1 miljon arter riskeras av utrotning. En av Sveriges viktigaste och största biotoper är skogen. Och det är en biotop som cirka hälften av alla våra rödlistade arter vistas i. Kalavverkningen är den största anledningen till att arter hamnar på rödlistan tillsammans med igenväxning. Och den stora förändringen från ett ekosystem till en monokultur kan utradera en arts alla överlevnadsvillkor och därmed sätta stopp för dess existens. Är det någonstans vi vill bidra till den biologiska mångfalden så är det genom att förvalta skogen hållbart. Och är det något bolag som bör gå före så är det Sveaskog. Fru talman, Sveaskog är Sveriges största markägare och äger 14% av Sveriges skog. Och det är ett statligt bolag som indirekt ägs av folket. Sveaskog har fått sitt uppdrag från oss politiker. Och enligt deras tolkning så har de två huvuddelar i sitt uppdrag. Ett är marknadsorienterat och ett är samhällsorienterat. Vad gäller den marknadsorienterade biten så lyckas Sveaskog med råge. Men vad gäller den samhällsorienterade delen, där även naturvården ingår, lyckas Sveaskog inte särskilt bra. Sveaskog har också fått kritik från Riksrevisionen kring deras luddiga uppdrag. Fru talman, tvärtom forskarnas rekommendationer och larmrapporter som visar att Sverige inte klarar av att bevara den biologiska mångfalden så fortsätter Sveaskog med business as usual och prioriterar miljardvinster framför funktionella ekosystem. Fru talman, ett av de största problemen med Sveaskog är att deras målsättning om 10% av naturvårdsskogar inte är ett golv utan både ett golv och ett tak. De har tolkat sitt samhällsuppdrag som att de inte får skydda varken mer eller mindre än 10%. Och det betyder att om de har skyddat en skog av högt biologiskt värde och sen hittar en annan skog av högre biologiskt värde så måste de välja vilken av de här skogarna som måste skyddas. Därför, fru talman, måste Sveaskog få ett tydligare uppdrag och en omskriven bolagsordning som möjliggör en snabb accelerering av skydd och hållbart brukande av skogen. Tack. Där var tiden slut. Ja, tack så mycket för det. Och därmed så finns inga fler talare och därmed så också näringsutskottets betänkande 4 statliga företag färdigdebatterat.